Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Kiss Cruise 12, landlocked in Vegas. That's right. November 14 to 16. Right. And the cool thing is, you don't need a ship. Jaha, är nedräkningen klar? Ja, men hej. Varsågod Marco. Ja. Idag har vi samlats för att prata om Kiss Las Vegas och vi alla gubbarna i panelen är lite uppskruvade och sånt här, så att jag vet inte varför. Är det för att det är en fredagkväll? Ja, Bernt till och med gick iväg nu för att han var så uppskruvad. Det är lite uppskruvat här hos vissa ramar och sånt här. Men jag tror att det här blir bra ändå. Men vi ska prata om Kiss Las Vegas. Men vi ska säga först och främst... Titta, det här alltså. Det är det här vi ska prata om, nej, eller hur? vi ska inte prata om det där gamla Vegas. Det är någonting helt annat. Men det här är jättebra. Det här är bra Vegas. Ja, det kan ju diskuteras om det där är så jävla bra, Bernt, som du försöker få det till nu. Nej. Och titta, man fick hela den här för bara, vad var det, för 500 spänn. Det är annat än vad man får betala idag. Jag har köpt den för 250. Ja, det gjorde jag också i Göteborg. Ja, så du har blivit blåst på din Black Friday. De höjde priset från 700 och sänkte till 500. Den där brukar vara på rea överallt, Bernt. Ja. Och det där var ett högt pris du betalar för den där. Ja, men det står inte. Men förutsättningarna för det här är då att det vi måste tänka på att ingen utav oss har varit i Las Vegas och tittat på det här spektaklet. Vad ni vet. Nej, ingen utav oss 5 har varit där. Nej. Andra har varit där, så att vi har tittat på sociala medier, rapporter, YouTube-videos och sånt här. Så det är helt och hållet en reflektion på sociala medier och YouTube-kanaler som vi kommer säga hur vi uppfattar spelningen. Så att ingen missförstår det här att om det blir diss så blir det som vi har uppfattat via YouTube och sånt här och läst på sociala medier och allt det här. Ja, men, det är en personlig åsikt. Ja, en personlig åsikt. Ja. Men jag har tittat på det här på ett program som heter Bandjournalen som går på internet söndagar 7:30. Och jag tyckte att det var jättebra, det som jag såg där. Ja, tänk att du alltid lyckas nu för tiden få in Bandjournalen i alla program. Han har ju lärt sig av Gene Simmons. Plugga. Ja, nu har du sänkt din volym alldeles för mycket. Jaha. Är det typ här någonstans då? Ja, där blir bättre. Ja, du var långt bort det här nu. Så egentligen, vi kan ju aldrig få känslan av hur det var att vara där, liksom. Det går inte. Nej, inte live. Man får säga, vi pratar om den känslan vi känner när vi tittar bakom skärmen. Och vad vi har hört från andra och sånt här, det kommer vi ta upp, så att vad man har läst, vad andra tycker och sånt här. Och vi kommer ta upp alla olika momenten som har funnits på nätet och diskutera. Så att vi börjar med det första där då, innan vi kommer till själva eventet i Las Vegas. Det var ju lite förspel där. Kiss Army Spain. Ja, Kiss Army Spain gjorde ju en fest tillsammans med de här, vad kallar de sig? The Handsome Ones eller The Handsome Devils. The Handsome Devils.
Vad tyckte ni om den spelningen ni har sett? Ja, men jag tyckte det var ganska roligt. Den som är en av huvudfigurerna är ju med i en ganska bra annan Kiss-podd som heter, fan heter den nu? Rock Podcast Rock City. Du tänker, trummisen, Ja. just det. Ja. Och han har ju pratat mycket om hur tankarna ligger bakom spelningen och sådär. Och de har ju fokuserat ganska mycket på 80-tals Kiss. De har gjort några fantastiska spelningar där de har dragit igenom The Elder-skivan, Lick It Up-skivan och Creatures of the Night-skivan. Och det låter riktigt, riktigt bra. Och jag tycker den där gitarristen de har, han är ju en liten mini-Vinnie-klon. Alltså han är skithärlig. Det är som en liten muskeldvärg. Han är typ 1,60. Ja, men han är ju typ 1,60 lång, muskulös som Arnold och spelar som fast. Nej, men så jag tycker det är ju jättekul spelning. Ja. Och sen var det ju lite Ace-hyllningar där också med ett annat band som spelade också det här. Vad kallade de sig? Ace Band eller vad var det, något sånt där? Ni har inte sett det? Jag tyckte den där hyllningen var ganska cool. Var det inte där de hade köpt in en massa champagneglas med Ace Frehleys sminkning? Det ser ut ungefär som den här micken som ni har i er logga här. Fast det var ett champagneglas. Och så skålar de till Ace. Tycker jag var lite snyggt. Och gjort väldigt snygga grejer till det hela och hade en snygg video på bakgrunden när de sjöng. Och gjorde det riktigt bra tycker jag, båda två banden. Och så att det enda var väl att som jag såg på de videos som man har sett på publiken att publiken var väldigt upptagen med att chatta med varandra som man inte har sett varandra på länge. Så att jag fick inte riktigt den här publiken gjorde en respons och det är ju svårt att säga när man ser på videoserna men när man tittar på videoserna så fick man känslan att alla satt och pratade och så hade man musik i bakgrunden ungefär. Ja, men lite intressant iakttagelse du har gjort det. För jag tänkte det var likadant med den här Kiss Cancer-grejen som var för något år sedan som var ganska häftig. Då var det också så där att publiken verkar som så himla upptagna av varandra. Men det är väl så det är nu när du inte kan gå runt. Det är ju nästan, många pratar om att det roligaste är att träffa likasinnade Kiss-fans ibland. Ja, så de där pre-partisarna kanske inte är så jävla bra alltid att de är första dagen där. Men hur mycket folk var det där? Vet vi det eller? Det var nog stort sett... Jag tror det var ganska utsålt. Det var utsålt och de flesta hade ju kommit på redan tidigare i veckan och så dök många upp på fredagen där. Eller på torsdagen redan för att vara säkra att de var där på fredag, lördag, söndag när det här evenemanget var. Så att du inte missar någonting. Så att det var mycket folk och så att vad jag vet så är det många som har stuckit redan tidigt i veckan och varit där på måndag, tisdag. Och det här är ett fenomen som har uppstått för nu många år tillbaka så att folk tar liksom chansen att lägga någonting i anslutning till Kiss Cruise har det varit flera år. Jag vet, det finns ju andra stora Kiss-fans som anordnar liknande grejer tidigare. Man hyr in något tribute-band, man kanske kan få dit en häftig gäst och då får du rätt bra med folk som ändå ska iväg på den här cruisen eller i det här fallet då landlocked. Ja, det enda komiska jag tycker det hela är ju att så ska man säga att Kiss Army Spain gör ett arrangemang där. Kiss Army Sweden marknadsför sin tidning där. Vad är amerikanarna? Det tycker jag, det här är i USA.
Nej, de sitter och har lite småpoddar här och var. Lite sånt där. Så att, lite komiskt egentligen att det är de europeiska stora fanklubben som är där och ställer till det med någonting stort. Och sånt där. Och Niklas och Magnus är ju de som har åkt från Kiss Army Sweden. Niklas, han har ju varit där som representant för det här Council of the Elders, eller som Pophouse kallar dem för superfan. Och det låter så jävla tyskt så att det låter jättedåligt tycker jag. Är man en riktig Kiss-fan om man är superfan? Nej, så att jag har döpt om det till Council of the Elders. Och sen gjorde ju Niklas det när han hade tagit en bild med bandet. Det var ju inte alla som fick ta bild med bandet den här gången. Bara de som har betalt fram väldigt mycket, hostat upp väldigt mycket pengar. Och speciellt inbjudna utav Kiss då. Och det var några stycken som... Och speciellt de här Council of the Elders var det. Och då hade Niklas skrivit, här står det Council of the Elders, eller om det var någon annan. Så att då har de börjat använda, och Niklas tycker själv att det är lite roligare namn egentligen. Det är ju det. Men hur har det gått med promotion på nya Destroyer? Vad jag har för förväntan. Ja, där är tidningen, ja. Men vad är en förväntan? Den tycker jag är spännande. Det är väl det att Niklas och vi hade inte så för stora förväntningar på amerikanerna för att de kan vara lite tröga och sånt här att komma igång. De måste bli övertygade och så finns det ingenting amerikanskt i tidningen. Det kan ju, men nu hade vi en artikel, en podcast som var där i tidningen, så att det kan jag satt igång lite att det finns lite amerikanskt och sånt här. Det var en ganska intressant artikel. Ni skulle kunna intervjua fler amerikanska poddar. Ja, du tänker du på Kiss FAQ då? Eller? Nej, det var du som sa det. Det kommer säkert. Så att det är över förväntan och ett väldigt positivt gensvar. För vi gjorde en flyer som delades ut där som alla tyckte var jättesnygga. Den var så snygg. Snyggast i den här tidningen är ju fortfarande den där bilden på 2 sidor där du har fixat till, liksom gjort en variant på inlagan av Live One. Där Ace står på scen och tittar lite över. Alltså det är en bra bild. Ja, den bilden är jättesnygg, och Niklas, jag hade aldrig tänkt på den bilden, men nu är den skitläcker tyckte han. Så att ibland måste man hitta bilder som är snygga, så att det har gått över förväntan och sånt här. Men sen tog ju fredagen slut, eller torsdagen tog slut, och fredagen börjar och vi såg ju när alla kom till hotellen där, inkvarterade och sånt här. Vad tyckte ni om inramningen på hotellet? Jag tyckte det var lite roligt. Det var ju jättemycket liksom Kiss-reklam. Det var på hissdörrar och pelare och det var... Fast det var ju en Kiss-weekend, så att, men de har ändå gjort det bra. Men det var snyggt överallt tyckte jag. Presentation. Ljussättning och allting. Det var... Det enda jag saknade, det har inte jag sett på bild. Jag har bara sett att Paul Stanleys tavlor har varit där. Med prislappar, att de var bara till salu allihopa. Det var ingen utställning på något annat sätt än att marknadsföra sina tavlor och sälja. Nej, det var ju samma sak. Tommy Tay hade ju liksom något bord med vinflaskor på där. Ja. Det har jag också sett bilder på. Ja, han sålde vinflaskorna där. Jaha. Så det var färdigt lagom till Las Vegas också. Ja, det är väl klart. Ja, så att det kändes för att jag satt bara och tänkte, de har ju en Vault, så att har ni sett några bilder på saker som har presenterats någonstans? Pokerchips har jag sett. Ja, men det är ju ingen utställning från förr i tiden. Nej. Men jag tyckte du sa att om vi har sett några grejer till salu. Jaha, okej. Och då tänkte jag, pokerchipsen har jag sett. Jaha, okej. Ja, det är bra. Ja. Det är observant. Det är en liten detalj, men om man ska spela poker... Jag bara tänkte så här, varför hade man ingen utställning på saker där? Vad tänker du då? Scenkläder och tänkte du som convention-turnén? Ja, som man hade i New York på sista spelningen. Då hade de ju en sån här pop-up store som man kunde gå in och titta. Men de har ju sålt av mycket. Ja.
Det fanns ju någon bild på Ella när hon sitter någonstans med Gene Simmons skor på sig. Vad är den bilden Det tagen? där är golfmuseet i Las Vegas. Okej. Ja, just det. Det är en permanent grej att du får gå och Okej. prova de där dojorna där. Och där får du se stort sett hela Gene Simmons privata samling innan han fyllde på nytt hemma igen sen. Så att det är väldigt mycket man kan se och det är en upplevelse i sig själv. Niklas, att man kan stå och stirra där hur länge som helst på alla konstiga grejer som De finns. bilder där. som har diskuterats mest är de här bilderna på The Demon, The Spaceman och Ja. hur de är framlagda. Det står ju 1973 till Forever eller något sånt där. Och sen har de blandat lite grann vilka som är på bilderna. Det är lite Peter och Eric Singer på Catman och det har ju folk diskuterat. Vad betyder det här och vad ska det leda till? Men jag vet inte. Ja, jag la ju upp det där, för jag såg inte den diskussionen någonstans. Jag la ju upp det på Encore. Vad tycker vi om det? Och vissa vart ju pissed off på en gång på det där, såg jag i kommentarsfältet. Och tyckte inte om den här blandningen av gamla Kiss och sånt där. Men det jag ville säga det är det att man har gått in i en ny era och marknadsför karaktärerna. Namnen är borta. Och så marknadsför man 73 till Forever. Jag tyckte det var intressant att man blandar karaktärerna. För det har man ju inte gjort någonsin vad jag kommer ihåg. Det har man aldrig Utan det har ju vågat. alltid varit på slutet var det ju alltid Eric Singer och Tommy Thayer. Ja. Och gamla grejer då var det originalbandet. Men nu har man så mixat ihop det. Det var spännande. Men vad tyckte ni här i panelen om det då? Nu, Jag stör mig inte på sånt faktiskt. Nej, det måste jag säga, inte jag heller. Och, men alltså så är det ju alltid med Kiss. Alltså det är alltid hälften kommer ju ha klagomål och hälften gillar det. Så att det är ju liksom, gillar du inte det, men gå vidare till någonting du gillar. Och gillar du det så fine. Jag har egentligen ingen kommentar till det. Men jag kan ju säga också, jag har ju aldrig haft problem att Tom och Erik har tagit liksom Peter och Ace plats heller. För att vad är alternativet? Ingenting istället. Och det är ett sämre alternativ. Ja, det har vi ju accepterat på något sätt i alla fall. Men gjorde du det direkt när Tommy Thayer drog på sig? Direkt? Det gjorde inte jag. Det tog ett tag. Ja, då är du ärlig, Daniel. Så att jag tror pojkar, det finns en liten men viktig detalj här. För ett tag sedan, en månad sedan eller så dog en av grundarna till popbandet Kiss. Ja. Han hette Ace Frehley. Och då så var det på det här viset att när man hade den akustiska konserten så gav man Ace några sekunder och sen skulle man hålla upp något ljus som man hade fått utdelat till något annat tillfälle. Samtidigt så utifrån, och jag har följt det här väldigt, väldigt noga nu, det här eventet. Jag saknar någonting som liksom beskriver Ace Frehleys bakgrund och att han faktiskt är en av the founding members. Jag tycker att det här sköttes osnyggt. Och sen visade det sig att den här hyllningen som man skulle göra till Ace, den hade ju gått lite snett. Utan tanken med den hyllningen var att man skulle ta upp samtliga avlidna Kiss-personer. Och det är Eric Carr och det är Mark St. John. Det såg jag inte ett skvatt utav. Nej, det så jag är faktiskt väldigt besviken på att man inte hyllade sin founding member på ett bättre sätt än vad man gjorde. Paul Stanley är ju ledaren av bandet och han är ganska dålig på att göra sån här tribut. Alltså han har svårt för det här och han vill hela tiden blicka framåt. Han har jättesvårt att blicka tillbaka. Det var ju egentligen samma sak med Eric Carr i samma grad och att han hade svårt att liksom han vill vidare. Okej, det där är färdigt. Nu går jag vidare. Han är väldigt mycket så tycker jag. Hade Gene Simmons fått hålla i det här istället och var ledaren och gå fram och prata, då hade det sett helt annorlunda ut tror jag. Men det kanske blivit lite mer emotionellt också. Alltså, du har ju en jättebra, du har en intervju med MTV med, vad hette hon då på MTV Headbangers Ball? Vanessa Warwick. När de intervjuar Kiss efter Eric Carr, man är ute på promotion i England för Revenge. Och då säger just Paul det att de är inte sådana personer som står
på scenen och gråter och liksom pratar med pressen om det som har hänt. Utan titta på den intervjun så förstår man lite grann hur Paul fungerar. Men det säger inte att han inte hyllar Eric Carr. Men han säger det att vi inte det här, vad fan är han säger, mushy band som står liksom och tycker synd om sig själv på scenen, att man ska få uppmärksamhet. Jo, men om vi backar en vecka innan Las Vegas så hade ju Gene en ceremoni på sin konsert där. Där han liksom är tvungen att torka tårar liksom. Det är lite det Daniel är inne på, tror jag, att hade han gjort det här i Vegas så hade han reagerat på samma sätt igen. Men om ni har läst Paul Stanleys biografier så vet ni att han har väldigt svårt med den biten. Absolut. Att han sitter hellre själv ensam med sina vänner. Men varför lämnar han inte över det till Gene då istället? Ja, men han vill ju fortfarande leda och bestämma. Ja, han är ju frontmannen. Han vill ju vara. Han har ju stjärnan, fast nu fanns ju inte stjärnan där, men han har ju den där. Då. Och så kanske han tycker att, alltså när han pratar med pressen i en intervju, men då kan de ta upp såna här saker. Men när de är liksom aktiva på scen, då tycker Paul att det hör kanske inte hemma i Kiss. Utan det räcker med att säga några ord att vi tänker på dig, vi saknar dig och vi hedrar dig med en tyst minut. Och det tycker jag att det är väl ändå fint ändå. Ja. Och man behöver liksom inte göra det överdramatiskt. Nej, det behöver man inte göra. Och jag tror att det har med det att göra. Att skulle man sitta ner med Paul själv så skulle han säkert vara mer öppen om Ace bortgång. Men han tycker att det passar inte in i konceptet. På eventet där så har inte jag sett ett rum för Ace hyllning eller någonting. Nej. Det hade man kunnat göra, bara skriva ut till stora bilder i en stor skala och visat olika lägen. Fota dig med Ace bredvid dig eller något sånt här, en klassisk bild eller någonting. Man kunde ha gjort någonting åt det hållet och kanske gjort samma sak med Eric Carr och Mark St. John för att visa att vi hyllar de gamla medlemmarna och vi är själv på väg åt det hållet också. Ja, för de har ju också det fanns inte tid, utan allting var kanske planerat in i minsta detalj och man hade kanske inte väntat sig att någon av originalmedlemmarna skulle falla bort. För jag menar, det är ju svårt att säga, det vet man ju aldrig. Så det kan ju vara det att de hade redan, så att säga, klart hur det ska uppläggas. Och sen vad jag tycker om de där ljuslådorna, så hade man nog kunnat göra det lite bättre och haft varje... För att slippa det här tjatet från oss, ha varenda jävla medlem i en ljuslåda med ett collage. Så hade vi kommit förbi det och haft The Fox, haft gitarrguden The Wiz och sen Mark St. John där också. Och nu kanske jag skjuter någon i foten här, jag vet inte, men har The Council of the Elder varit inblandade någonting i det här evenemanget att ta fram... Det vet jag inte. De har säkert blivit rådgivna av vad som ska vara och vilka artister man kanske ska ta dit. Och sen är det ju frågan, för att de har ju arbetat väldigt länge, för det kan jag ju säga efteråt, att ryktet gick att man försökte få dit Ace och Peter. Och han har ju själv gått ut deras, dock, och sagt att han försökte väldigt mycket att få dit dem, men det ville de inte. Och det är lite synd, för att Peter hade ju haft chansen, han ändå har skivan. Han är ju ändå skivaktuell också lite och kunnat presentera det där. Men vi vet ju inte varför. Vi kan ju inte ha någon aning. Det vet vi ju inte. Erik Singer var ju också på ett hårstrå. Eller var det? Han verkar han har blivit väldigt, jag vet inte, håller han på att pensionera sig från musikvärlden överhuvudtaget? För han gör väl inte så mycket vad jag har hört. Nej, som jag förstod har de öppnat plånboken rejält. Jaha. Kom. Nej, han verkar... För jag såg det var någon som pratade om det. Jag vet inte om det var en podd eller någonting. Men undrar om det inte var Mike Brandwood som sa det, att han hade känt sig blåst på konfekten om Erik inte var med. Ja, det hade man väl gjort. Han är ju ändå levande legend, och så ska han inte vara med. Han spelade skitbra tycker jag på alla grejer han gjorde där. Verkar det fullsatt där borta? Jag vet inte. Var det slutsålt eller inte?
det var inte slutsålt, och om man tittar på de här, framförallt inomhuskonserterna, där folk var... Och jag fattar ju konceptet, och ni vet vad jag kommer att säga. Jag tycker inte om när man liksom låter folk få stå på olika ställen av olika skäl. Men jag fattar ju att det här handlar om hur mycket pengar du har klämt fram. Nu har det ju blivit så att det handlar om pengar, vad det blir för klass på dig då. Och det gör ju också att om du tittar på framförallt inomhuskonserten, det finns ganska många videos som är spridda, men om du tittar på dem där man ser publiken, så ser att det är väldigt, väldigt luftigt. Och att du har de här banden, och ditt band ska överensstämma med bandet som är liksom i salongen. Och jag vet inte riktigt vad jag tycker om det. Ja, jag såg Magnus stå precis vid bandkanten och försöka småstepp och tränga bandet längre fram där. Jag såg han på en video där. Jag tror att det var holländaren som hade filmat på det akustiska sättet. Och då sa jag, fan, där står ju Magnus till och med. Han stod så jävla all mot bandet direkt där och försökte med småsteg komma lite. Men när vi gjorde den här podden för ett tag sedan om Las Vegas, när det här dök upp, kommer du ihåg det? Ja. Då hade vi det här att det var liksom klassindelning på publiken. Och det här är ungefär samma sak som jag inte gillar Golden Circle på konserter. Det är exakt samma anledning. Men cashar du bra så cashar du bra. Jo, men de hävdar ju att det är av säkerhetsskäl de gör så. Ja. Men om vi säger så här, i Dalhalla där, tänk om det inte hade funnits en Golden Circle och du hade kunnat sitta längst fram som du gjorde där, Roger, på Gene Simmons. Hade du tyckt att det var lika bra där annars då? Nej. Kan vi inte... Vi hyllar sånt där. Men vad jag menar är att man kan ha samma pris på hela parkett. De som har köat som kommer in får Golden Circle-band om det handlar om säkerhet. Nej, det där jag är emot. Fram med cashen så får du stå längst fram. Men jag tycker det är roligast om de som gillar bandet mest är längst fram. Ja. Och då menar jag gilla bandet, inte den som har mest cash. Det blir alltid en bättre konsert. Hur ska du ta den? Hur ska du mäta det? Nej, men tyvärr har det ju gått åt ett annat håll. Den som har mest cash kommer längst fram. Nej, men jag tänkte bara, jag var på en metalfestival i Umeå för någon vecka sedan som heter House of Metal. Och så var det ett band jag ville se där som heter Nestor. Och då gick man och ställde sig tidigt i kö. Och så stod man där och snackade med de som var tidigt i kö. Och alla var ju stora fan. Utom en kille. Han var ganska kul. Han låtsades vara ett Nestor-fan. Och så sa jag, men kan du säga en låt med Nestor då? Nej. Och sen började han ta av sig t-shirts. Jag tänkte, vad gör han? Då hade han 7 t-shirts. Han hade köpt till alla band som spelar på hela festivalen. Och så bytte han bara så här. Men han kunde ingenting. Det var en rolig typ, men jag tänkte, men han ville vara längst fram. Han ville vara häftig. Han ville vara häftig. Ja. Fast jag tycker ni har väldigt intressanta åsikter. Och jag gillar Daniels grej att den som gillar mest ska få stå längst fram. Ja. Och då är det frågan, hur ska du göra det? Ja, förr var det här enkelt. Det var skitenkelt. Är du medlem i bandets fanclub, klart du får vara längst fram. Det är ingen snack om det. Eller så gjorde man som old school. Man var där svintidigt och satt och köa helt enkelt. Ja, men nu har vi kommit på modernare system. Ja, för det handlar om pengar. Ja, den som har mycket pengar och vill lägga pengar får stå. Ja. Tänk om du har ont i ryggen, då är det ju bra att få betala lite för att ha en garanterad plats där framme. Jag tror Bernt hade lite till att lägga till där. Ja, vi har faktiskt en vän som heter Patrik Ek. Du kommer hänga ut dig, Patrik, men det här är för att It's for a good cause. Cause heter det. Han har varit väldigt duktig med att dokumentera sina resor med sina barn och Marcus och Martinus. Och Marcus och Martinus, det är gamla tiders Kiss det. Det vill säga att du köar i dagar för att få komma in. Sen spelar och då handlar det om att då har du kanske pröjsat för Golden Circle eller vad det nu heter med Marcus och Martinus. Och så köar du en vecka i förväg för att få komma in och springa in fortast, snabbast och trycka dig mot kravallstaketet redan från början så att du är säker på att du kommer svimma av där inne. Ja, men det är ju bra. Ja, det är en variant som vi skulle kunna göra. Vad tycker du, Johan, om det här med Golden Circle och klassgrejerna och allt det här?
Ja, jag tyckte jag uttryckte mig ganska bra när vi pratade om det tidigare. Jag tycker att det är jättetråkigt att alla har inte fet plånbok. Och det ska ju inte vara det som avgör, tycker jag. Nej. Utan alla ska ju ha, så att säga, möjligheten, precis som att åka buss eller gå på bio, eller så ska det ju inte bli en klassfråga. Det ska inte, alltså är du ett fan av ett band så ska det inte spela roll vilken tjocklek du har på plånboken, utan vill du verkligen se ett band så ska du få möjlighet att göra det. Nej, men man har ju prövat ibland, som jag var på AC/DC i sommar, då köpte jag en sån där dyr jävla biljett för jag orkade inte på förbandet och så smög jag in längst fram där då. Men det är ju ganska tam publik då längst fram. Det är ju det. Ja. Alltså som konsertbesökare, jag vill ju ha lite action och lite att folk gillar. Kom in och då stod ju en massa halvkostymnissar där framme och gunga lite på huvudet. Det var inget drag. Om jag då jämför med 1997 när jag var på Kiss och försökte ta mig så långt fram som möjligt. Det var ju en helt annan grej. Så att jag vill ju åt det där. Är du lite trött och slapp och vill stå med slips, då kan du väl sitta på läktaren någonstans. Vilken typ av fans såg vi i publiken? De riktiga. Lade ni märke till det? Att det var väldigt mycket trogna Kiss-fans. Jag såg inte så mycket såna här... som på kryssningen kan det ha varit många som bara åker på kryssning för att spela på automaterna och sånt här. Och skiter i vilka band det har jag hört många gånger historier om det där. Men handlar inte det om att det inte är på en båt då? Att det bara är i Las Vegas liksom? Ja. De kan gå och spela på kasinot i hotellet bredvid istället, så de behöver inte betala för att gå in där liksom. Nej, så att jag tycker publiken var lite rätt på den här stället i alla fall och sånt där. Och det var ju mycket så att... Vi får ju tänka så att vi trogna fans, vi är väldigt kräsna och går igång på vissa saker. Så det är kanske därför, Daniel, som det kan vara lite lugnt ibland där. Det finns ju faktiskt en grej som vi måste ta upp som är positiv. Vi pratade och jämförde när det här annonserades ut, så pratade vi om en liknande tillställning för ett annat band. Och det som har hänt nu är ju att tack vare den här laid-back-grejen så har folk kunnat filma hela konserterna, hela Q&A och dela med sig till oss som inte har kunnat vara där. Jättebra. Och hade det inte varit för Kiss och Kiss inställning till det här, då hade vi kanske suttit och poddat om något helt annat. Men nu ska vi prata om det här, och nu kommer vi till det första på fredag när Kiss kliver upp på scen. Det akustiska sättet. Eftersom jag gnäller mest så kan vi börja. Jag tyckte det var fint som Paul inledde med en liten hyllning till Ace. Absolut. Det värmde hjärtat. Before we get going, we just wanted to take a moment to think about somebody who is at the foundation of this band. And we're talking about Ace. So, you know, we certainly had differences, but that's what family is about. And why don't we take a moment, a little quiet, think about him looking down on us from Jendel probably. And let's have a moment for Ace. Candles up. Wow. Thanks, Ace. Thank you. Thanks for Sen när man började spela så var det väl i stort sett samma man gjorde på MTV Unplugged. Bara det att det gick lite långsammare och det var lite sämre och vi såg lite trötta ut. Vi såg inte så inspirerade ut som vi gjorde 95 när vi spelade in MTV Unplugged. Ganska tråkig setlist. Det var väl ingenting egentligen som chockade. Nej. Gene tycker jag, som har ändå varit rätt hyfsat faktiskt sen Kiss slutade turnera, såg också väldigt mättad ut. Det såg, jag vet inte, det såg ut som en dag på jobbet.
Så där tycker jag att där hade man ju kunnat vara lite roligare med låtlistan. Det var ju i stort sett en rip-off från MTV Unplugged. Och alla de där låtarna har vi hört 1 miljon gånger. Så att det var lite besvikelse faktiskt, tycker jag. Och tyckte till och med även Tommy såg lite loj ut. Och Eric Singer, ja, det är ungefär som att jag är det slut snart. Så jag tycker att det var lite besvikelse att se Kiss. För jag menar, ska man ändå, för jag menar, många har ju betalat många pengar. Och ska de göra det här, då tycker jag att då får man ju fan med ha lite engagemang på scenen. För det såg väldigt trött ut. Tyvärr. Fast får jag ställa en fråga bara då här? Jag uppfattar det som, det här är ju första konserten de gör tillsammans på 2 år och har ingen spelglädje. Nej, det känns inte repat heller. Nej, det är jättemärkligt. De borde ju vara pepp som attans på att spela. Så du menar att det saknades spelglädje på det här akustiska sättet? Engagemang, det såg liksom ut som att går den i den här tonen eller skitsamma, vi kör. Men de kanske var jetlaggade, de hade flygit. 3 timmar. Ja, då kan man bli... Men tänkte ni även på publiken var ju inte heller med i matchen. Nej, de såg också lite mera sparsmakare ut. Där har vi ju det här som vi alldeles nyss satt och vurmade över, att de som köper dyra biljetter kanske inte är de som skriker högst. Nej. Och det är ju de vi ser längst fram på den här konserten. Men eftersom Kiss annonserade för 2 år sedan att nu ska vi lägga av. Och sen vi kanske gör några sporadiska spelningar hit och dit. Så tar det 2 år. Och så ställer de sig på en scen, så skulle ju publiken vara helt skogstokig alltså. Ja, även bandet. Ja, det är det jag menar. Det är jättemärkligt. Och så presenterar man en låtlista som man körde för första gången 1995. Ja, men kom igen, ni har ju en låtskatt som heter Duga. Jag vet ju att Pauls röst, men man kunde ju ha kört Nowhere to Run, Exciter, man kunde ju ha kört Keep Me Coming, eller bara såna här... Ja, men de körde ju Hard Luck Woman. Jag håller med Johan, alltså det är lite märkligt att de spelar nästan en identisk setlist mot det de gjorde 95. Jag tyckte de kunde byta ut alla låtarna faktiskt. Från MTV Unplugged, då hade det varit en poäng. Men tänk om de var lite nervösa då? Ja, men herregud. Nu ska Marco vara djävulens advokat här. Men jag sitter nu med båda setlisten här och vad jag kan se... Ja, jag ser också. Då är det bara fyra nya låtar från om man jämför med MTV Unplugged. Det är Christine 16, Hard Luck Woman, Hide Your Heart och Lover All I Can. Och det var ju bra att de körde då. Men i övrigt är det identiskt. Och det tycker jag också jag tycker det. Man måste kunna bjuda på, jag menar, satan, de har ju många skivor. Men är det inte ni som har för höga förväntningar här då? Och sen 11 låtar i setlisten. Ja. Ja, det är Nej.
Jag tror jag har det. Jag tror jag har det, pojkar. Jag vet, jag och bokflex Marco. 84. Ja. Men nu har jag det faktiskt. Jag tror att det är så här att ni är jävligt bortskämda för att inte ha betalt en enda spänn för att få glo på era favoriter. Och så är ni bittra jävlar också. Ni har fått se det här Nu är gratis. det Bernt som är djävulens advokat. Ja. Och då har de suttit här, de här stackarna. Vet ni hur tungt det är att hålla en mobiltelefon i 1,5 timme? Det skakar ganska bra i handen, Ja, tro mig. absolut. Jag vet, för jag har De gjort har det. pinne. Ja. Ja, men du får Man inte får ta in inte en ha pinne. pinnar på konserter. Nej. Nej, men jag tycker det är anmärkningsvärt. De har stoppat det vi pratade om innan sändningen. Ja. Men varför tror ni att de var lite loja då och bekväma? Jag tror de är lite gamla. Ja. Och mättade. Är det åldern som har satt sin rätt? Ja. Men varför gör man sådana här arrangemang då man tycker att man har gjort? Ja, men jag tycker väl det är bra att de försöker, men de har inte riktigt nej. the chops längre. Nej. Om man ska vara ärlig. Men ni har inte satt ribban för högt då? Nej. Nej. Nej, men alltså, min det är väl ribba ett var okej sista giget. framförande, men det är ju länge sedan de gjorde någonting riktigt spektakulärt. Okej. Men eftersom ni dissade så här Nej, hårt men om här vi nu. gör så här då. Om Ja. vi backar till Jeans sista konsert när Erik Singer och Tommy Teijer var med. Ja. Den var ju 100 mil bättre än det här. Ja, men det här är ett akustiskt sätt. Det här är ju spännande. Ja. Var det inte Tommy Thayer som sa någon gång under konsert, varför spelar vi akustiskt egentligen? Jag tror Ja. att han sa faktiskt. Men hörni, det där var ju inte akustiskt. Det var Ja, ingen just det. halvakustiskt. Det där gick Bernt igång på. Ja, lite halvakustiskt. Ja, han tyckte det var halvakustiskt. Ja, jag håller Lite med. sladd i dem. Jag sa att det var modernt Precis. akustiskt. Fast Jean körde väl med elbas? Men det är ungefär som de körde, när de körde sin convention-turné 95 så spelade de ungefär så här. Ja. Men sen när de skulle spela MTV Unplugged då förbjöd ju MTV dem att använda den här elhjälpen. Ja. Så, de Ja. så där blev det ju verkligen akustiskt. Det här är ju inte riktigt akustiskt Nej. om man ska vara helt ärlig. Tack för att ni säger Men ska det. vi plocka ut godbitarna från setlistan då? Vad har ni för några godbitar då? Ja, Introduktionen Tack av så Ace. mycket. Men Coming Home är ju bra, början alltid. Det är ju inte bra det? låtar allting. Vänta nu. Ja. Den har de ju kört på varenda Ja, men det spelar ingen soundcheck. roll. Det är 2 år sedan. Nu har alla samlats. Kumbaya har vi sjungit och nu kommer han Paul Stanley och säger nu är ni välkomna hem allihopa. Här står pappa Paul och tar emot er nu. Då är det ju Men en bra måste- öppningslåt. 1, 2, 3, 4. It's been a month or two since I've been sleeping with you. I'm coming home again. After the weekend rest, but baby I like this. The loving meets you girl. Oh girl, it seems the whole wide world seems to say hotels are all the same. Some seem to drive me insane, but I can't get away. Until I receive a call that tells me that I'll be home and then I hop a plane. It's true, I'm not sure if you knew. I'm coming home to you. Men måste man köra samma låtar? Alltså såna här cruise-set. Måste man ha samma typ av låtar? På samma sätt som den elektriska historien sen. Måste man ha samma typ av låtar? Nej, det här är inte så. Det här är deras låtar. De har vissa låtar. men De kan ju inte men det är spela Fits Like a Glow på det här helt plötsligt. Klart de Det kan. går akustiskt ju, för fan, det går bra. Nej, men Nej, vi måste, nu är ni ute på åker skidbacke här nu alltså. nu Det är är klart det de på inte det här kan spela Fits Like a Glow eller Burn Beach Burn. Det kan man ta på den elektriska spelningen i sådana. Men varför gjorde de inte som de gjorde på en Kiss Cruise för några år sedan? Jag kommer inte ihåg vilket nummer det var. Ja. Där de körde den klassiska akustiska med elgitarrer istället, avsminkade. Sen körde de sminkade showen sen Ja. på kvällen.
Varför valde man inte det konceptet istället då? Nu ville Pophouse ha en mjukare start för gubbarna. Okej. Det är alltså Pophouse som bestämmer hur de Ja, ska spela? de har beställt det här, troligtvis. Ja. Så att det... Ja. Men jag tycker, om vi säger så här, Coming Home, väldigt bra. A World Without Heroes, det var fint. Hard Luck Underbart. Woman, den var rolig att höra. Christine 16, den Nu kan vi... hoppar jag över See You Tonight. Ja, den hoppar jag över. Den har jag hört till leda, så att den behöver jag inte höra. Christine 16 går bort. Nothing to Lose är alltid bra. Going Blind, ja, den är så jävla seg. Hide Jag Your gillar Heart. den. Jag gillar Usch. Going Blind. Och Plastercaster, ja, det var lite roligt när Paul Going Blind är bra. säger sitt, men den kunde de ha skippat och spelat Forever eller något sånt här istället. Och så var det en fin Love Her All I Can avslutning. This may suck, but we'll make it up to you tomorrow night. En bra slut. Så det finns lite höjdpunkter. Typ. Men man förstår ju också varför de kapar vissa av låtarna. Fatta om man hade kört I Still Love You. Ja, nej, det vill jag inte höra. Men jag håller med Johan att mitt första intryck när jag såg det här på YouTube och det hade kommit ut. Jag satt där och sa, vad roligt. De har redan, det här var tidigt på morgonen. Shit, de har redan laddat upp här. Nu ska vi titta. Då var det så här, jaha. Vad är det här nu då? De ser lite loja ut. Och jag håller med dig Johan att det såg lojt ut alltihopa. Men jag gnäller inte på låtlistan för det här är ungefär vad de har spelat på alla soundchecks och sånt här de senaste åren. Så att jag tror inte de kan några andra låtar. Nej, men man hade ju inga förväntningar på att det skulle vara väldigt annorlunda, utan det var väl ungefär det här man hade förväntat sig. Man blir ju alltid lite sådär, kunde de inte ha ansträngt sig? Jag menar, men det är för att vi vill så mycket. Jag som inte är någon jättegitarrist, jag kan ju spela 50 olika Kiss-låtar. Ja, men det är du är ung fortfarande. Nej. Men det finns ju en annan aspekt i det här också, det är att de som är där är ju inte mainstream-publiken. Nej, det är de inte. Precis. Där har de ju verkligen chansen. Ännu mer nu än det var på cruise-grejerna. Då är det mer hardcore. Ja, precis. Hardcore. Så det skulle vara intressant att höra de som var där, hur de uppfattade Sässliten, om de var besvikna eller inte. Jag har inte sett så mycket om det här. Vi kommer att få höra jättemycket. Varenda podcast kommer att intervjua någon som var där nästa vecka. Vi kommer ju ha vi får se då. Vi kommer ju ha en resepodd med Johan Flygare och Marie Karlsson. Ja, precis. Ja. Men vi har ju snackat om det här förut, det här med setlist. När det är mainstream-publik så är de tvungna att köra en viss setlist. Ja. Men nu har de ett helt annat läge. Nej, de säger så. Ja, de säger så för att slippa lära sig någon ny låt. För att dölja deras brist på... Ja, men så sa du inte förra gången. Ja, men det är ju sant egentligen. Det är bristen. det är bristen. Men samtidigt så avslöjar de sig själva när vi var där i Göteborg på Soundcheck och de helt plötsligt började spela Let Me Know. Ja.
för att du vet Alex Bergdahl och Gene kan ju hela låten och Paul också, alltihopa. Men varför körde de inte den på den akustiska? Ja, det kan man fråga sig. Det hade varit en fin hyllning till oss. Tack, hade jag sagt till Gene. Att du tänker på oss. Men jag vet ju varför de inte körde den igen. För de insåg ju det att den tog vi till vår signaturmelodi. Ja, den finns ju där. Men det är bra, men har ni några mer synpunkter på den här setlistan? Eller? För publiken, den är ju svår att ta och den är ju... Tittar man på vissa klipp så är den ju väldigt luftig. Det kostade ju mycket pengar om ni tyckte att setlisten var tråkig, så hade jag kunnat bränt 10 skivor åt er från Convention-turnén 95 och ni hade bara behövt betala portot. Så då hade ni fått hört roligare låtar. Vad är det här för inställning till bandet? Men nu, Johan Wallin, vilken är den bästa inspelningen från Convention-turnén? Finns det något gig som låter bra? Det har han sagt i en podd. Ja, men det vet inte jag om. Ja, Detroit är roligt, för då sjunger den här 12-åriga tjejen Let's put the X in sex. Många menar att det är lite äckligt. Ja, men man får ta det. Men inte du gillar sånt. Ja. Daniel, är det inte äckligt att Gene Simmons som är 70 plus sjunger om Christine 16? Det är väl lite äckligt. De har ju ändrat till Christine 60, så det är lugnt. Ja. Nej. Det sjunger de inte. Får jag säga en sak om Convention-turnén? Jag gillar när de är i Australien bättre än USA. Okay. För i USA har de bara repat in vissa låtar. I Australien har de inte gjort det. Så det blir en helt annan känsla. Det blir en helt annan känsla. Jag håller med fullständigt. Ja. Men, ska vi stänga nu första akustiska? Där stänger vi det. Soundchecket inför den stora elektriska spelningen. Och därifrån finns det jättelite videos här hittills vad jag har sett. Det är ingen som riktigt har filmat hela vad jag förstår. Det var 3 låtar de spelade. Ja. Vad var det för låtar? Ett bluesjam först. Ja, och sen var det Let Me Go Rock'n'Roll, Parasite och She. Ja. Och sen finns det där också att Entering the band also played Hotter than Hell och God of Thunder? Frågetecken. Ja, det har vi inte sett någonstans. Det vet vi ju inte, för det står bara där för att det är så jävla lite fans. Och jag vet att de här Council of the Elders, de fick stå på balkongen högst upp. Men framför scen var det 20 personer, jag har räknat dem. Ja, det är de som 2, 3, 4. Har du räknat då? Precis att det var 20 stycken. Roger, jag måste tänk få om fråga. Det var någon som missade den då, soundchecken. Ja, men jag räknar ju plutta på Dalhalla också, så det är inte så konstigt att räkna huvudet. Men Roger, har du en lista över de som stod längst fram? Ja, jag vet att Elle var där i varje fall. För hon la ju upp en snutt på sin sida från soundchecken. Ja, på Paul. Ja, det är väl klart. Let Me Go Rock'n'Roll där. Och Pauls lite fjantig ut, skakar på huvudet. Ungefär som man får hjärnskakning när han gör lite så här. Han blir lite vimsig. Men var det här en soundcheck, verkligen? Ja, de kallade det för soundcheck. För att det var ju för de här som var 20 stycken där. Och Paul och Gene såg ju jättenöjda ut. Oj, vad de betalade bra. Ja, men var det en soundcheck? Ja, men det är en soundcheck. Ja. För de ställer faktiskt in ljudet på gitarrer när de kör låtarna där. Ja. Men vad säger ni om att de spelade Parasite och She där? Ja. Bra låtar, oj. Och varför gör man inte det på konserten sen? Och Parasite skulle jag vilja... Kan inte någon jävel läcka ut den? Fan, den vill jag se. Det kommer. Ja, för jag har inte sett något klipp på Parasite därifrån. Nej, jag har inte sett det. She har jag ett litet klipp. Då är det Niklas som har filmat från balkongen. De som var där uppe, Council of the Elders. Då.
men de fick vara långt borta. Så att de här stackarna som stod längst fram inte skulle bli att vem som helst kan se det. Nej, precis. Ja, men där uppe de satt fick man ha teaterkikare för att se något liksom. Ja, det var... Jag tittade först och tittade. Vad fan är det han tittar på för någonting? Och så rörde det sig. Vad fan, han tittar på Kiss. Så jag förstod inte riktigt. Har ni någonting att säga mer om det? Om soundchecken? Ja. Nej, faktiskt inte. Roll on. Fortsätt till nästa. Då går vi på den nästa stora och det är ju den huvudspelningen för Kiss då. Det är den elektriska spelningen. Och där är det väl ett annat Kiss som dyker upp, Johan? Först och främst är det väl Chris Angel som presenterar dem. Magiken. Varför ska han alltid vara med? Jag förstår inte. Han har varit Kiss. Han var ju också på sista spelningen. Och men så han är ingen som... någon i Kiss. Ja, men det är ju ingen i Kiss Army som bryr sig om den där killen. Sett listan lite grann. Jag har inte det i huvudet. Jag har sett... Ja, om jag säger så här, det börjar med Deuce. Sen kommer Take Me. Ja, men det var ju det bästa. Det var ju det bästa. Faktiskt. Stopp nu. Innan ni drar setlistan så måste jag få säga en sak. Ja, gör det. Vad är det? Det var att efter han står och skriker Kiss, när Kiss kommer in, drar igång Deuce, då fick jag den här känslan. Shit vad jag har saknat det här. Ja, så då fick du den först? Ja, helskotta. Nu skulle du ha köpt biljett. Ja, där kände jag så här, shit vad jag saknar det här. Ja, det var härligt ändå. Ja, du skrev det, eller vad sa du det till mig? Eller du skrev det var när vi poddade sist, jag berättade ju nu. Ja, just att du fick det där. Jag fick den här känslan bara, fan vad jag saknar det här. Ja, det är bra, det är ju en jättebra känsla. Det är bra, det är ändå bra. Ja. Men fast jag inte var där så hade jag en bra känsla, det är ju fantastiskt. Ja. Och så är det Take Me då, andra låt. Det var häftigt. Nu rabblar jag igenom låtarna här snabbt. Hotter Than Hell, Bands favorit Calling Dr. Love, Got To Choose, Watching You, Cold Gin, I Love It Loved, Love Her All I Can, Let Me Go Rock'n'Roll, Black Diamond, Detroit Rock City, Shout It Out Loud, Do You Love Me, Lick It Up med Bruce och Rock'n'Roll All Night med Bruce också. På. Det är som live-skivan. Live-skivan. Lick It Up var ju inte ens Bruce Kulick med i Kiss. Varför? Nej, men sådana där petitesser ska man inte hänga upp. Fan, nej, Johan, nu åker gardinen ner i Sundsvall. Där, skulle man kört Tears Are Falling eller någonting? Ja, men alltså Crazy Nights. Heavens on Fire eller... Ja, men han var ju inte med på Heavens on Fire heller, men Johan. han var ju med på turnén. Pojkar. Ja. Nu vill jag fråga er som har sett hela den konserten till slut. Vad är det som händer på scenen under de båda numren som Bruce Kulick är med på? Det var det jag skulle fråga. Ja, de glömmer ju bort att presentera honom. Paul glömmer att presentera honom. Han blir lite chockad helt plötsligt att Bruce står där.
tryck. Ja, någon du så här... ska ju säga någonting Paul nu. Ja. Men han liksom, va? Han glömmer bort det. Så att det är sånt som kan hända. Ja, för sen så, han står ju i början typ så långt ut på kanten som det bara kan. Alltså går det att ta ett steg till? Han hittar den här gamla rollen från 84. Att inte störa. Inte störa bandet. Nej, inte stå i vägen. Nej. Ingen vinner Vincent. För det som jag funderade på, och vi har åtminstone en musiker med i gruppen, hur gör man då liksom? Kan man bara slänga in så att de kör samma stämmer, eller hur gör man i ett sånt läge med två sologitarrister? Man spelar tillsammans, Bernt, det är inte mer med det. Alla spelar ju rhythm guitar, alla spelar ju rytmen liksom. Man har bestämt vem som är lead och sånt, och så är de andra men hade man det med, eftersom man hade ju glömt bort att Bruce Kulick skulle komma. Den enda som hade glömt bort Bruce var Paul. Ja, och sen var det lite överdramatiserat. De löste det ju ganska bra ändå, tyckte jag. Och han bad om ursäkt sen efteråt också. Ja, det var så Q&A började väl med det. Det var väl lite överdramatiserat. Men jag tycker nästan de där Q&A är väldigt roliga och fortfarande. Men Bruce är lite så här lättstött och sånt där. Så att han kan vara lite trevlig men lite lättstött. Lättstött? Ja. Nej, men jag vet de som har varit ute på turné med Bruce Kulick i hans, alltså jobba med honom. De brukar jämföra honom med en gammal judisk kärring. Det är det de brukar kalla honom. Och då menar de att han är väldigt particular. Han är väldigt noggrann med allting. Och tycker det är jättejobbigt om det faller utanför ramen. Du kan fråga Tony Åkerman vad han tyckte. Ja, han kanske upptäckte det. Vad Bruce tyckte om Tony Åkerman på Kissing Time. Fucka och fan allt vad han sa. Och sen var han sur. Men sen lättade han upp när vi skulle fotografera där nere. Och han såg att han hade ett jävla tjockt hår i kameran. Då var han nöjd. Ja. Då var han lugn och fin igen. Och han fick lite t-shirtar och snodde en tavla till sig själv från priserna. Jaså? Ja, en tavla? Ja, för att jag han var nöjd med dina grejer, vet jag. Jag gjorde ju 2 tavlor och den ena snodde han. Ja, men det behöver ju inte vara 2 priser. Det är onödigt, tyckte han. Ja, jag tar den då i sådana fall. Men han kunde ju tävla. Han hade ju kunnat tävla och ha vunnit i så fall. Men nu hoppar vi till här. Mina godbitar är Take Me, Watching You, Love Her All I Can, elektrisk, riktigt fint. Det är det. Sen är ju så är de på hugget, tycker jag, på den här scenen. Men vad har ni för favoriter på setlisten på elektroniska? Jag kan börja. Ja, börja du. Jag ligger på ungefär samma. Take Me. Jag tycker Harder Than Hell är också en bra låt live. Ja, den är bra.
jag gillar Lover All I Can. Jag gillar också Let Me Go Rock'n'Roll i live-versioner. Det är mycket bättre än på skiva. Och sen kan man ju... Varför håller de på att köra Do You Love Me? Varför? Ja, men de måste ju fråga. Varför körde de I Stole Your Love i många, många år? Det är också en fråga som det inte finns svar på. Ja, men hade de kört I Stole Men vad är det Love för fel på den för, nu? istället för Do You Love Me så hade det blivit kanon, ja. Ja, vad är det med dig, Bernt? Du kan ju inte jämföra de låtarna. Nej, men jag kan ta en låt som... Hur fan kan du ha ett president för Kiss Army Sweden? När du säger sådär. Fan, nu blir jag upprörd. Nu är jag upprörd här. Vänta ett tag, du var ju inte ens medlem så du har ju ingen talan. Nej, men I Stole Your Love, det är ju en jättebra låt alltså. Ja, men vänta, då gör vi som så att då tar vi en låt som låter nästan likadant. Nämligen I Still Love You. Lyssna. I Still Love You. Jävlar vad det är tur att inte du är president längre. Och på Unplugged, den är helt grym, den versionen där. Bara där. Fatta ni hugger. Bara för att jag är så gammal så hugger ni efter mig. Det skulle vilja se mig i en Kiss-kista. Nej, vi hugger på dig för att du har gjort reklam för Berntjournalen nu 3 gånger. Ja, nu har ju du gjort det också. Ja, 4:e gången. Nej, det här bara spåra ur det. Men vad säger Daniel då? Ja, nej, men jag skulle vilja säga att för mig var det här lite en nostalgitripp att se den här konserten. Och det var 2 orsaker egentligen. Alltså, jag tyckte den var stencool för att de använde den här fula loggan i bakgrunden. Ja. Och det tog ju mig tillbaka. Ja, det tog ju mig tillbaka till när jag var som störst Kiss-fan. Om vi säger tidigt 90-tal. Ja. De körde den här loggan på Hard in the Shade-turnén och på den här lilla svängen de gjorde i Europa 92 i the UK. Där de gjorde några grymma spelningar. Alltså den turnén, den skulle man ju väl ha sett för att helvetet vad bra de var då. Ja. Det är den ena grejen. Så jag tänkte, och om man kisar lite grann då ser Paul Stanley nästan likadan ut som man gjorde på de där konserterna när man var i rätt ålder. Alltså, då får man kisa väldigt mycket. Nej, inte så mycket faktiskt. Alltså, han är rätt så bra form. Han är ju i fin form. Och sen det andra är ju att Eric Singer sitter där med sitt blonda hår som han hade då på den här UK-turnén 92. Ja. Så för mig var det här en liten sån här minitripp bak till när jag var som absolut mest inne i Kiss. Och det var ju där kring kanske 92 när de var över till the UK och spela. De skulle ju ha spelat i Sverige, Norge, Danmark också, men Emma Telstar de vågade inte ta hit dem för de trodde inte de skulle sälja några biljetter. Det hade de gjort. Ja, de var lite på G där. Jag kommer ihåg att det skrevs om dem och folk pratade om dem och kamrater man hade. De tyckte ju helt plötsligt att Kiss var på G lite grann. Hot in the Shade gick ju helt under radarn. Problemet vid den där tidpunkten så hade många band problem. Det var därför de inte vågade ta hit dem. Ja, det var jäkligt synd. Men så det var grejen för mig. Det kändes som att jag kisade lite och då var jag tillbaka där nästan. När de var och spelade i alltså den bootleg-video som jag nötte mest när jag var tonåring. Det var en dålig bootleg från Cardiff, Wales. Ja, så den där 92. Dåliga. När de tuttade eld på taket under Heavens on Fire. Alltså det var så en liten arena så att deras scen gick ju knappt in där. Men den nötte jag gång på gång. Det är en bra konsert och det var en bra turné. Så att det var en liten throwback för mig. Jag gillar den där konserten. Så och sen fick jag det var roligt. Fick du en nostalgikick då? Ja, jag fick en liten nostalgitripp. Och det är väl det man får leva på nu för tiden. Nostalgin. Ja, hade du någon favorit på setlisten idag? Den här, som den 15 november setlisten? Ja, 2 stycken. Lover All I Can, därför att och det är inte tack vare Kiss som jag är otroligt förtjust i den här. Nej, nu är det tvärflöjten igen. Ja, okay. Nej, faktiskt inte. Det är en annan låt, det är She det. Där finns det tvärflöjt. Ja, så var det. Ja. Få hålla ordning på flöjten och porrfilmerna, herregud. Nej, men det jag skulle säga, det handlar helt enkelt om det handlar helt enkelt om ett litet band som jag efterlyser fortfarande. Vi har dem att tacka för mycket att den här podden finns. Men det kommer ju ingenting och det är Car Jam. Deras version på Lover All I Can tycker jag är mästerlig. Den har jag lyssnat på sjukt många gånger och så lyssnar jag på Kiss version och den är förvisso bra, men den här är bättre.
Den är förvisso bra. Vad har du ätit idag, Bernt? Va? Är du säker på att Det du är vill pommes veta fritesen det? du har tullat på nu igen. Jag ska inte äta pommes frites, Bernt. Du ser, du får chock i kroppen varenda gång. Jo, jag ska hämta en grej. Det här kommer ni att tycka om. Ja, Fy men fan, då det här- hoppar vi till Johan Wallin Johan. där då. Ja, Vilka är dina favoriter här då? jag är egentligen en sak som jag blev glad och en sak som jag blev ledsen. Det jag uppskattade var Take Me, för det är faktiskt inte så vanligt spelande låt. Det tyckte Nej, jag det är konstigt. Ja, Det är nej, men det tyckte jag, det gjorde de okej. Den tråkiga biten tyckte jag var när Bruce Kulick kom. Varför kunde man inte ha gett han cred och hyllat han lite när han var på scenen, och man kunde faktiskt ha spelat 2 låtar ifrån Bruce Kulick-eran. Det tyckte jag var en miss. Återigen, vem är det som tänker åt dem? Vem är det Ja, som men Paul och Gene kanske tänkte att han har ju en hel konsert att briljera med. Så. Ja, nej, men det tyckte jag. Men som sagt var, där hade man chansen, för jag vet att Bruce har betytt väldigt mycket för Kiss och Paul och Gene. Och för många av oss som började lyssna på Kiss på 80-talet. Så det var ju också sån här, man hade liksom, bollen var framme på straffpunkten, men man sparkade över. Mm. Men Take Me var positiv, för det är inte så jättevanligt spelad låt. Man körde väl den kördes väl på Reunion, va? Ja, några gånger. Inte Ja, så jag tror i många. början av USA-turnén. Men det var en liten kul överraskning. Och sen Love Her All I Can gjorde man också helt okej, tycker jag. Lite grann där kunde man ha varit lite roligare med setlisten. Återigen, det är ju hardcore-fansen som har farit dit. Det kostar mycket pengar. Man kör ju stort sett samma setlist från End of the Road-turnén. Också ett minus, tycker jag. Men Om man säger det de kanske kunde ha gjort, för att vill de ha med de här stora hitsen som Shout It Out Loud och Do You Love Me, och gör ett medley på vissa låtar. Ja. I sådana fall, så att man skakar av hitten och folk trallar med och det är bra. Men man behöver, till exempel, du kunde ha gjort ett medley på Calling Dr. Love, Shout It Out Loud och Do You Love Me, så hade vi varit nöjda med ett medley i sådana fall på det. Ja, och sen För tagit in... Bruce brukar göra det. Ja, man, och kunde så hade även, man kunde även ha gjort det på 80-tals. Ja. Man kunde kanske gjort ett kort medley från Lick It Up, något kort medley från Animalize eller Asylum. Crazy Nights kunde man ha kört. Men det kan ju ha att göra med att Paul inte fixar det sångmässigt då. Nej. Får jag ge lite beröm här? Det här är det bästa jag har hört på hela kvällen. Den här konstruktiva kritiken ifrån dig, Johan. Ja. Jag hyllar faktiskt dig för de här grejerna också. För att jag tycker att det är otroligt genomtänkt, väldigt smart sagt. Och jag hoppas att Per och Björn på Pophouse lyssnar och tänker att fan, Johan Wallin, han har en bra grej. Vi kanske ska lyssna på pojkarna lite mer, alltså oss. Att du faktiskt kan komma med lite bra instick till framtida evenemang. Ja, för jag tänkte man hade bara behövt fråga Bruce, för Bruce har ju gjort medleys från alla sina skivor på sina egna turnéer. Så han kunde ju lätt visa dem, kan vi inte köra så här? Men jag tror att Marco har en bra poäng där, att det är svårt, alltså det är ingenting som Paul kan sjunga längre. Nej, och de bästa låtarna från Bruce era var ju
var ju på Stanley-låtar, så att du kan ju inte kanske Jo, börja men man köra... kunde ha kört någon typ av instrumentala. Kanske kört 20 sekunder av Turn on the Night till exempel, eller Who Wants to be Lonely, bara liksom få höra de här riffen live. Så har man kunnat kanske kört ett medley med Gene-låtar, och Gene kan ju faktiskt fortfarande sjunga rätt hyfsat. Ja, det hade varit kul att höra My Way med Paul. En fråga bara här nu. Nu när de spelade den här elektriska showen, det var ingen smink. Nej. Det var ingen pyro. Det var inga flygturer, inget blod. Saknade ni det? Ja. Ja. Nej, men alltså, det enda de hade var väl konfetti Rock'n'Roll Night. Ja, det hade de. Nej, men det är liksom återigen en sån här lite grann backflash till 80-talet. När lite grann musiken fick stå liksom i fokus. Att, jag tyckte att Kiss var tillräckligt musikaliska. De behövde inte de där. Även om jag absolut gillar Kiss scenshower som de har haft genom tiderna. Det är inte det, men det blev liksom lite mera fokus på dem som artister. Inte det här, jag menar vi vet ju att Kiss tycker om och det ska vara spektakulärt och sådär saker, men det kändes ändå liksom, det är avskalat och naket, och det kändes som att nu var det musiken som stod i fokus. Och det tycker jag gillar båda delarna. Man kan ha både sött och surt i godispåsen. Om vi jämför då spelningarna här då, de här tre. Då måste väl den elektriska spelningen vara den bästa utav de här. Ja, men det tycker jag. Man hade... Och för då gick de ju ut och var hungriga. Ja. Som de inte var på den första spelningen. För det var någonting som saknas där. Och, spelglädje. Eller var det Paul i chock? Shit, vad har jag gett mig in i det? Jag trodde det här var slut. Att jag kunde hålla på med mina tajta cykelbyxor och allt det här istället. Och baka pizzor och fanskap och sånt här. Jo, men det fick han ju sen. Jo, det fick han ju, men... Om vi backar 2 år, då vågar ju inte Paul spela på en gitarr bara för att han skulle få sug och komma tillbaka igen. Ja. Så han borde ju ha sett fram emot det här på något sätt. Ja, han fick ju sug till elektriska. På akustiska hade han inte det här suget riktigt. För vi måste ju ändå lägga till det hela tiden att vi har ju bara sett det här på tv. På YouTube. Absolut. Så är det ju. Så att vi var ju inte på plats. Men stämningen på den elektriska gick fram mycket, mycket bättre än vad det gjorde på en akustisk. Det kan vi vara med om. Då säger jag så här då, om de hade skitit i den akustiska bara kört elektriska, hade vi fått en bättre bild av hela evenemanget. Ja, men de måste ju ändå ha flera spelningar. Det är för de som är där. De hade kunnat gjort 2 elektriska men jag tror att de är ute efter lite variation. De menar på att det är 2 helt olika grejer. Vi kör akustiskt en gång och elektriskt en gång. Det är lite så här säljargument, tror jag. Men det är ju lite grann som de här båtresorna. Det är ju samma koncept. Eller snarare, de försökte ha ett annat koncept från början och säga att okej, Kiss Army fyller 50 år. Vi ska ha en fest till er, för er. Ja. Men vi kan ju göra det med boxarna ungefär. Nej, det är mycket null. Ja, men vad jag försöker säga är att festen till Kiss Army, alltså alla vi som är Kiss-armén, det var ingen som förstod vad det var. Och det var ju då man var tvungen att tänka att kan vi göra något annat? Ja, men vi gör en Kiss-cruise. Men vi har ingen båt. Ja, men skit i det. Vi kör. Och det är ju lite det som vi har här. Och det var ju det konceptet som man sen sålde in, Landlocked i Vegas. Och sen har vi ändå haft synpunkter om vad det var och vad det var bra och vad det var dåligt. Och nu är vi inne på liksom resultatet. Och var resultatet bra? Jag tänkte på en sak, och det kan ju vara en öppen fråga till alla. Vi vet ju alla, jag vet inte hur många som var på Stockholms stadion 2008 var det, va? På Live 35. När vi började upptäcka att Paul börjar få lite problem. Jag vet inte om det är bara jag som har tänkt på det, eller om jag jag äter ju mediciner, det kan ju vara biverkningar det, men jag har tittat på väldigt mycket konserter från 2008 och så framåt. Jag tror att lite av Pauls självförtroende försvann lite grann ju med att rösten inte riktigt hängde med. Jag vet inte hur ni
För att det kunde Jo, men vara... det har det gjort. Det tycker jag man ser fortfarande lite grann det här att han i vissa situationer ser väldigt obekväm ut. Mot till exempel på reunion-turnén, då var det liksom fullt ös hela tiden. Nu liksom ser man att han ibland liksom funderar, ska jag skrika här, ska jag göra så här? Jag tror, men självklart, du är ju sångare och det är klart att känner du då liksom att du inte riktigt kan hantera det, så är det väl klart att det måste ju få sig en törn någonstans. Det är en stor sorg i det där också. Ja, absolut. Men jag har liksom tittat på, så var jag även på var 2010 på Sonic Boom var det väl, va? På Stadion. Ja. Där var Nej, han... det var på Friends, va? Nej, det var 2013. Nej, just det. Stämmer. Jag var också där. Och 2013, om man jämför med 2008, då syntes det ju verkligen på Paul att han såg väldigt obekväm ut i många. Och jag tror att det där har nog satt sig. Jag upptäckte även nu i Las Vegas att han såg lite obekväm ut. Och det har ju ändå varit en sån här liksom en frontman hela tiden. Hela 70-talet, hela 80-talet, 90-talet. Ja. Men när han fick back de här förinspelade rösterna, då steg han igen. Ja, då såg han lite mer avslappnad ut. Han har faktiskt ett ansiktsuttryck. Svalde en groda, tror jag. Nej, men man ser på hans precis sånt ansiktsuttryck. Precis när han ser obekväm ut. Lite grann som att han ser lite irriterad ut och att fan att jag inte klarar av det här. Men för att backa till 2008, det är nog det sämsta Kiss-konsert jag sett någonsin. Oj. Av de jag sett. Ja, det var väl lite roligt i alla fall. Jag tyckte den Sonic Boom-konserten var ganska bra som de körde. Ja, Sonic Boom, ja, men den Alive 35, det är det sämsta jag sett. Av de typ 18-19 konserter jag sett, så är det absolut den som är sämst. Och Gene Helsinki. Nej, han tyckte på Stockholm nu, inte Helsinki. För mig är det 2013 på Sweden Rock. Det var inte roligt. Ja, den blev ju sågad överlag. Ja, men där har du Paul, som Johan säger, han fibblar redan med grejentrén och sen fortsätter och han låter jättedålig. Och fastnar den där spindeln. Ja, så det blir allting blir pannkaka och publiken. Men det man måste ha tanke på där, det är att de som tycker att det var jättedåligt, det är vi vanliga superfans. Medan de andra inte pratade så jävla mycket om det där, att det lät så dåligt. Det var en häftig show, det var bomber hit och dit. Jaha, för de såg bara det. Och så spelade de Detroit Rock City. Jag tänkte också i det vi pratade om, just det här med akustiska, att Paul såg ju väldigt, i stundtals såg han ju väldigt obekväm ut och osäker, att det kan liksom att det smittar av sig bandet, att de andra blir lite osäkra också, att i vilken form är Paul idag, kommer det här funka, att det blir liksom ungefär som på jobbet om man är 5 stycken i en grupp och så är det en som är jävligt negativ till allting, så till slut så blir ju de andra i gruppen också dras ju in. Ja, då är alla med på samma tåg. Att det liksom, att de kanske inte hör att de andra blir lite osäkra på vilken form Paul är i. Men om vi rankar då rankar jag i alla fall den elektriska spelningen som bäst. Absolut. Och, så att men rankar ni på samma sätt allihopa? Ja. Soundchecket har jag inte sett eller hört heller. Nej. Så att det jag har sett på det Ella hade filmat, så ser ju Paul väldigt glad ut, men samtidigt vet jag inte om han skrattar och tänker så här, jaha, ni 20 har betalt så mycket, okej. För den skiten. Ja, det ser så konstigt ut. Han står, du har ju sett den, Roger, men han ser ju väldigt konstig ut när han håller på där och sånt här. Han kanske fick klubbkänsla, Coventry eller något sånt där, 20 pers. Det är 20 personer som står där nere. Sen är det x antal som sitter på läktarna eller balkongen där uppe. Men de ser han inte. Nej, men det blir ju en jävligt unik spelning för de få som är där. Men det är en unik spelning. Alltså du betalade, alltså ingick inte det du betalade, och du hade fått betala mera för att se soundchecket? Nej, soundcheck ingick i den dyraste biljetten som fanns. Och det var bara 20 pers? Den som gick för 50-60. Ja, men hur många tror du ska hosta upp 55 till 60 000? Ja, många tydligen. 20 styck.
Ja, det är inte så många om man tänker hur många som var där. Nej, men jag tänkte om man ändå liksom hade spenderarbyxorna på så kunde man väl dra igång det också. Jaså, hur hade du förklarat det? Inte jag. Hur hade du förklarat det till din hustru? Ja, det var ju soundcheck på den där biljetten. Om det hade kostat 2 500 att se soundchecken, hade de fyllt hela stället då med alla som var där? Då hade de fyllt stället rätt så bra. Då hade folk garanterat betalt det. Så funkar vi. Är det sådana siffror att det är under 3, då går vi på det. Då hade ju de tjänat massor med extra pengar då. Ja, men nu var det ju för att kunna sälja de här dyra biljetterna. Man var tvungen att hitta på något väldigt exklusivt. Ja, men då hade man ju kunnat lagt till att man får en middag med dem eller någonting istället. Ja, du får en bild med dem också. Ja, men en middag med dem också. Ja, det kunde man väl ha bjudit på tycker jag. Men det kostar, en kock kostar. Ja. Då kommer frågan här. En av huvudpersonerna i den andra svenska podden hade ju på sociala medier lagt ut en lista på vem som hade sett mest konserter since ever. Och i det här så tyckte jag att det var en liten konstig uppräkning. Om jag minns rätt så räknades soundchecks också som en konsert. Ja, det är ju en konsert. Ja, men det betyder att då är det många som har sett många fler än de här 200. Jag räknar inte soundchecken som konsert. Nej, men ska vi räkna soundcheck då räknas ju Holken i Dalhalla också. Ja, då ska jag addera 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 konserter till på min lista. För det som hände med den här listan så var det att det var ju många som kom upp i över 400 konserter. Ja, men det är ju roligt. Ja, för dem ja. Ja, för dem ja. Ja, jag bara kommer att tänka på det för att då är det perfekt för då har man ju gjort, nu ska vi se, dels den här soundchecket, det är en spelning. Vi har den akustiska, det är en spelning. Den elektriska som är en spelning. Men fanns det inte ytterligare någon sån här hemlig nivå som inte ens var utannonserad där de hade en super Nej, det finns hemlig... Nej, det är inga mer hemliga grejer. Så. Vad spelar det egentligen för roll? Hur många jag förstår inte riktigt om man listar på vem som har sett. Jo, men det beror ju på hur äkta fan du är, Johan. Men det var en amerikan som hade, tror jag, 422. Ja, det är ett riktigt fan, Johan. Ja. Det betyder att han har sett var 8:e Kiss-konsert. Ja. Oj. Under hela karriären. Du vet att offra sina skivor i en vattenskada, då är man inget äkta. Nej, men apropå det, jag hade faktiskt en kille som hörde av sig som tittar på mitt program Bootleg Crazy. Och så sa han det att han tyckte det var jättekul för han lärde sig och han hittade nya spelningar. Och så sa han, jag har bara 23 skivor med Kiss bootlegs. Ja, det är ju mycket för fan. Jag kommer ju inte upp i samma... Nej, dels så är det ju lite åldersskillnad mellan oss, att jag har ju samlat längre. Och men sa du till honom också att jag är sjuk? Var det en ung kille eller? Ja, och då sa jag det. Men sa du inte till honom att jag är sjuk så du kan inte jämföra med mig? Men jag sa det att det är ju inte antalet spelningar man har. Är man intresserad av bootlegs så länge du blir glad och du köper det du kan köpa så är det viktigaste. Det är ju liksom ingen penismätning vem som har flest skivor när han dör vinner. Ja, men jag tycker det är väldigt intressant att en ung kille köper skivor. Ja. Jag menar, han kan ju tanka hem 500 Kiss bootlegs om man är ute och kollar på rätt ställen i 2 kvällar. Nej, men det finns ju grupper man kan gå med i. Men han är jätterolig. Han skickar en bild. Är den här någonting att ha? Ja, det är bra ljud. Och det. Ja, men då köper jag den. Ja, men absolut. Ja, så gör du rekommendationer under icke-arbetstid? Alltså? Ja. Hemliga rekommendationer? Ja, men det gör jag gärna. Absolut. Jag tycker att man själv börjar ju växla om lite grann. Jag menar, hur många grejer behöver jag när jag kan lyssna på det på andra sätt? Alltså man börjar ju känna att det svänger. Alltså, vad ska jag ha alla de här grejerna för? Jo, jajamensan. Du måste följa med i tiden. Ja. Du ska inte behöver inte prylarna. Det är ju musiken. It's the music. Ja. Nu har du lyssnat alldeles för mycket jag har på en Greta. sak att säga till Johan Wallin då. What's on your mind?
What's on your mind? Jaha, det är någon plugg här igen. Nu tar vi det Håller ni där. på med nu? Är det någon mätning utav någonting? Nu ska jag gå och byta t-shirt. Nu har du gjort färdigt för ingenting om några journaler, ingenting om botar och ingenting vad du har på huvudet nu. Fan! Sakerna som hände på de här frågestunderna. Ja, just det. Ja. Och den största frågestunden, det är 2 stycken frågestunder som jag rankar högt. Jag rankar absolut inte dock magi i den höga frågestunden. Jag rankar först han som gör boxarna. Absolut. Den killen, han som gjorde boxarna tillsammans med Eddie Kramer, de gjorde en box Q&A. Mycket intressant. Och sen den här när Kiss själva sitter på en Q&A och svarar på frågor. De var riktigt roliga. Ja, men jag kan börja där. Och det som jag tycker är häftigast, den stora nyheten som alla borde skriva om, det var ju det att Paul Stanley erkände att han höll på att skriva ny musik. Ja. Sen är frågan... men sa han det rent ut? Ja, han sa så här att jag skriver bara för projekt och nu finns det ett projekt och jag skriver. Men då börjar man ju tänka, vilket projekt tror ni att Paul Stanley skriver för? Gör han låtar till Avatarerna? Är det en singel på gång för Kiss relaunch? Någonting här? Vad är det som händer egentligen? Jag gissar på fråga 1, Avatarerna. Fråga 2 till sin son och Gene Simmons son. Oj då. Där tror jag han kommer stå som låtskrivare på. Så kan det vara. Vad tror Bernt? Jag tror jag sa det. Jag tror att det är Soul Station. Därför att jag tror också det. Han... för jag tror att nej, men det var ju ingen succé det där. Men jag har den. Och det är så här fin... Och det är fin när lyssnade du senast på den? Jo, hörde du Marco Rovinen, det var trevligt att du ställde den frågan till mig. Det var det jag menar, precis. Ja. Men han gillar det. Ja, han gillar det, men håller hans röst längre för det heller? Ja, det är väl där han ska väl kanske ägna sig åt. Om vi säger så, det positiva med Soul Station var hans egna låtar som han hade gjort var bra. Tolkningarna var lite si och så där när han tolkar kändisarna, andra så här låtar, men nej, jag tror på det där. Men rösten spelar ingen roll, det är ju bara att köra med autotune så är det löst. Jo, men han sjunger jag tänkte bara snabbt här. Han sjunger ju på ett annat sätt i Soul Station än man gör med Kiss. Precis, det är mycket falsett-varianter. Men jag tänkte, den här Soul Station, det är väl inte en skiva vi måste ta upp i den här serien Hell or High Water? Jo då, den kommer komma. Den kom det också. Nu vart ju Daniel så fan också. Jag kommer bli så White Tiger. Den har varit aktuell, men den har Daniel skjutit åt sidan och sa, jag vet inte om jag vill vara med på det avsnittet. Ja, inte han skrivit på kontrakt att han ska vara med. Han har skrivit ett kontrakt. Det är ju det som han skrev det i Göteborg när han käkade tunnbrödsrulle samtidigt, lite fuller där. Och han visste inte vad han skrev på för papper. En sak till som var det på Q&A de började snacka om att det skulle bli en Kiss Cruise nästa år också. Ja, det där är en sak som jag vädrade med Bernt om. Varför man har gjort den här Kiss Cruise på land. Och jag förstår inte, vad är det för fel på det konceptet? Inget fel alls på det här konceptet överhuvudtaget att det är på land. Nej, sluta och låt som en gnällig kärring. Jag tror att det handlar om att det lockar bara folk att åka med som kanske för att sälja biljetter helt enkelt. Ja, men han var ju negativ redan när han kom dit och sa det här blir nästa gång på det här. Ja, det här blir väl bra ändå. Vad är det för fel på det här konceptet? Jag förstår inte. Nej, det är inget fel på det. Absolut inte. Varför måste han vara på sjön? Vad tror han blir bättre på sjön? Är det havets salt som kommer i hans lungor och han får en bättre... Vad är det? Nej, men jag tror att det är mer, alltså, om vi ser rockpublik som bara tar sig på båten för att ha en båtresa, kisslirar, bara dricka liksom och umgås med folk. Ja, men det gjorde de väl där med? Ja, men det är som du sa själv, vissa vill ju bara spela
På kasinon? Nej, inte på Las Vegas. På båten. Jaha, du menar så, okej. På båten är det vissa personer som bara åker kryssning och är på båten och spelar. Och så tradar de bort sina konsertbiljetter till det och det. Det här funkade ju alldeles utmärkt. Absolut. Jag förstår inte hans negativa ton till det. Jag förstår inte det. För han var negativ första grejen han yttrade sig om det där. Ja, men kan det inte vara också att det är en grej att det är på en båt liksom? De har kört alla på en båt. Det vart inte den här gången på grund av olika omständigheter. Ja, och hur roligt blir det då med klassindelningen där? Ja, då blir det ännu värre. Ja. Jag får sitta i barnpoolen liksom. Ja, jag vet det fan. Det är ett bra koncept det där och du slipper... Ja... Nu vet jag inte, det får vi väl höra utav Marie och Johan, hur dyrt vart det egentligen med Las Vegas när du ska köpa mat och allt det här. Ja. Det får vi väl höra från dem sen, men nej, jag tycker han var väldigt negativ till det från första början när han kom dit, tyckte jag. Det var inte en dålig säljare då, för att här har man gått ut med ett koncept och du har fått många av dina fans, alltså vi snackar fans, sådana som älskar dig för vad du än gör. Och så kommer du ut och så är du neggo istället. Ja. Det borde ju vara fler... Är det riktigt rätt? För det borde ju vara fler i Las Vegas än vad det får plats på en båt. Eller är det tvärtom? Alltså båten slukar väldigt mycket människor, så det är ju så. Alltså jag tror de kommer göra så att de kommer jämföra hur mycket de tjänar nu på den här grejen med båtgrejen. Och den som går mest plus, det är det de kommer göra nästa gång. Ja, det har du nog rätt i. Det var klokt sagt, Daniel. Det var rätt så enkel matematik. Det var kissmatematik. Så att men var det några andra grejer som togs upp som ni tyckte var spännande? Förutom de här historierna som Erik... Berätta Jim vad du gjorde för dumheter och allt. Ja, men jag tyckte det var kul det där att Eric Singer var lite så här... Han var som... på G på den där. Han var busig. Han var liksom lite busig på de här. Och gjorde att det blev lite intressanta frågor. Och även så hade ju Eric Singer och Tommy Thayer någon typ av... Tommy Thayer spelade ett gitarriff och så skulle 3 stycken gissa. 2 av de jävlarna kunde ju inte en enda låt, men den tredje kunde i alla fall några stycken. De andra 2 vet jag inte vad de gjorde där. Men, och där också, den här juvenile, vad heter det här liksom spontana, ungdomliga buspojken i Eric kom ju fram. Och de tyckte jag var jätteroligt att se. Jag såg hela den där Tommy Thayer och Eric Singer. Och Tommy Thayer är inte så himla kul. Han påminner lite mer om Bruce Kulick, den här ordningsamma. Men Eric Singer är ju en spjuver. Ja, han är lite spjuver. Ja, jag tycker det blir jätteroligt när han är med. Både där och när Kiss hade sin, liksom, han la in lite passusgrejer där som gjorde att det blev intressant. Och sen verkar ju Gene tycka om det. Han började ju betala lite pengar där när han pratade så fint om hans Genes basspel, att det är så himla bra. Det är så lätt att spela. Det är ju lätt att spela. Han hyllar ju verkligen, om man ska vara ärlig så hyllar han ju Gene jättemycket. Sen sa han ju ingenting om Paul. Hur det kändes det. Men vi hade ju den här andra Q&A då som handlade om boxar. Där han, vad hette boxspecialist? Jag kommer inte ihåg namnet på honom. Det var ett kort namn. Sådär, Bob Foss eller... Ja, vi säger boxspecialisten. Han som ser till att boxarna händer. Och han sa ju en intressant grej där. Att det kommer en The Originals 2026. Nej, det sa han inte. Nej. Ja, det hörde jag. Han sa att boxar planerade till 77, sen var han tyst. Ja, för när vi kommer till 77 då är det 27 här. Och då är det avatarerna som kommer ta över här. Då var han tyst sen. Och innebär det helt plötsligt att inga 80-talsboxar kommer överhuvudtaget? Men kan det vara så här? Du var någon besviken där borta. Det kan ju vara på det här viset. Hear me now and believe me later. Jag är nu, hör och häpna, 64 år. Hade det varit förr så hade jag gått i pension nästa år. Och när man går i pension då har man inte råd att köpa några Kissboxar för 3 500. Kan det vara som så att det finns Kiss-fans som är äldre än vad jag är?
och som då idag inte kan köpa de här boxarna. Och om ytterligare ett par år så är Kiss-fansen så många som inte kan köpa Kiss-boxar längre, så att det finns ingen kommersiellt intresse i de här boxarna. Vad säger ni om den? Ja, det var en Nynäshamnsteori i alla fall. Det kan jag ju säga. Ja, Marco. Ja, jag har faktiskt inget svar på det där. Nej. Det spelar ingen roll, det kommer sälja i varje fall. Ja, men jag reagerade lite på det där att då är ju Pophouse inne på samma som det har varit de senaste Kiss-decennierna här, att det är inte aktuellt med 80-talet överhuvudtaget. Nej, men jag tror också att de vill inte släppa boxar för att konkurrera med Avatar-showerna. Det kommer 27. Ja, men de är ju olika saker. Musiken är ju för oss frälsta. Jo, men jag tror... Och skulle nu säga att avatarerna... Reklammässigt. Ja, men tänk om nu avatarerna ser ut som de här superhjältarna som ska flyga och sånt här. Då kommer det floppa. Ja, då är det ju inte för oss. Nej. Nej, då vinner de ju ingenting och inga boxar eller någonting. Och samtidigt en stor period som till exempel Daniel och Johan gillar. Johan är ju 80-talsfantast och Daniel är revenge-fantast. Att inte få uppleva en box med specialmaterial från den tiden, det tycker jag är en rätt så stor miss, för det är ju jättemycket fans från den tiden. Ja, det är ju det. De är uppväxta med de här skivorna och bara då helt plötsligt bara ignorera det. Det var ju det jag sa i något avsnitt, vi snackade om det där. Man ska göra en box, en 80-talsbox. Ja. Alltså inte specifikt bara på Asylum till exempel. Nej, man kan göra en hel box bara med 80-talsgrejer som alternativa inspelningar, demos och allt sånt där. Det tror jag skulle funka klockrent. För att det är det här att fan vad han håller på där bak. Jag vet inte vad han håller på. Att han inte kan stänga av mikrofonen när han går ut. Nu kommer han tillbaka. Ja, nu grabbar. Ja. Ta som jag sa. Om vi nu ska prata om boxar som inte kommer bli av, nämligen första Kiss-boxen kommer inte bli av. Utifrån Fora hette han, fan, Mr. Fora. Ja. Och det betyder också att Hotel and Hell inte var aktuellt. Och sen så pratar man om boxar 2026 i plural. Det är det här som är intressant. 76 boxar i plural. Och ska vi nu gå på spekulationer så kommer det inte komma en ny Destroyer-box. Därför att den kom. Har inte du marknadsfört det här i flera poddar, den här teorin nu redan? Jag tycker jag känner igen den här teorin från någon annan podd där nu nyligen igen. Ja, det är bara en tillfällighet. De lyssnar inte på den här podden. Nej, men ska vi gå vidare istället för att ha teorier om boxar, Bernt? Vi går vidare. Vi pratade ju om boxar och om Q&A. Nej, inte längre. Nu stänger vi den, för vi har pratat om den där. När då? Förut i en podd. Jag känner igen det så väl, det här argumentet som du säger här nu. Så att då kan inte ni köpa den här The Originals-boxen där det kommer ligga gottis ifrån Kiss och Hotel and Hell. Det var ju tråkigt. Jag hade köpt den. Ja, om det skulle komma en sån med gottis där, men Dress to Kill behöver ju inte vara där igen. Nej. Det kan för bara ligga en skiva. Ja, det... Ännu en skiva? Ja, okej. Men finns det någonting mer att säga om Q&A-sessionerna egentligen? Vad gjorde gubbarna då? Paul har ju bakat pizza eller mat eller vad han har gjort. Jag har faktiskt inte brytt mig att titta på det. Inte jag heller. För att jag är inte intresserad av Pauls matlagning. Han har haft den där perioden. Jag trodde han hade kommit över den där. Men det är tydligt han inte gjort det ännu. Så att det... Gene hade ju någon också. Ja, men får jag fråga en sak där med Paul där. Var det något extra man fick betala för att vara med på? Eller ingick det i Nej, det måste ha ingått i det där. Ja, inte fan betala i någon... Nej, det måste ha ingått i det där. Är det dyra paketet? Ja, jag tror det. Då får man nej. Den har ingått i alla paket tror jag faktiskt. Men tänk grejen att liksom få smaka på Pauls pizza live där. Ja, men det var inte pizza han skulle laga, det var någonting annat han skulle göra den här gången. Och säkert är det pasta för att han tycker om att härja med tomater.
Det är mycket tomater i hans mat. Ja. Ja, men jag tycker det är lite tråkigt om de här grejerna. Ja, de är lite så här wacky, lite halvroliga. Ja. Men man skulle mycket hellre... Jag skulle hellre kunna bara sitta och prata om sin musik. Hur han kom på låtar, var han fick inspiration ifrån. Vad gjorde att han väl valde att skriva den här texten? Vad handlar den här låten om? Alltså det är ju det man är intresserad av. Jag skiter väl i vad han lagar för mat. Ja, Fullständigt. Nu låter det som Marcos idé. Typ om Gene skulle komma solo och spela på Cirkus och spela liksom och berätta om alla låtarna han spelar. Istället för att hålla på och lalla runt, så skulle det vara bättre att han ringer Niklas Strömstedt och kör hans tv-program i 3 timmar med paus. Ja. Och spela lite. Också. Ungefär som han gjorde på Volten, berätta lite anekdoter och sen spelar han med ett band där och sånt där. Det skulle jag kunna helt okej betala 1,5 för. Inga problem alls. Ja, jag håller med. Paul skulle kunna göra det också. Ja, de skulle, då blir det ju som Bruce Dickinson har gjort också. Han åker runt. Men då pratar de ju bara. Det blir ju på ett helt annat sätt ändå. Men aktiviteterna, vi vet ju att Tommy Teje sålde ju vinet. Ja. Och Gene kastade plektrum. Ja, och Paul Stanley sålde tavlor. Ja. Ja, så att han var ju där och vem köper de där? Nu är konst ju väldigt abstrakt. Ja, det är vad alla tycker. Så att du kanske inte köper dem, sen finns det de som köper dem och tycker att det är bra. Han har gjort några fina grejer. Sen är det andra som han har gjort som jag inte förstår mig på överhuvudtaget. Så att men ska vi gå på nästa punkt då som är lite rolig? Jag vill bara säga att jag tyckte jag gjorde ett finare konstverk än Paul Stanley idag på bildlektionen. Ja, den såg vi. Den ska vi inte skryta om. 4 snögubbar som håller i skyltar där det står Let Me Know. Och snögubbarna är då The Demon, The Spaceman, The Catman and Mr. Lava Lava. Ja. Nästa punkt då, ryktesspridning. Kom det fram några rykten om någonting? Det börjar gå igång direkt att Kiss skulle ut på turné och de här jävla grejerna. Ja, det där och Det kommer ju inte hända. Nej. Var det inte den turnén där Peter Criss skulle vara med som trummis också, eftersom inte Eric Singer orkar längre, för han är ju så gammal. Vad hörde du det ryktet då? Inte där i alla fall. Jag är i mitt öra för bara en liten stund sedan. Men var det så mycket rykten förutom, för det kom ju inte fram någonting vettigt, sånt här hemligt eller någonting. Ja, men det bästa var ju Paul Stanley, att han skulle göra ny musik. Det tycker jag var den stora grejen. Ja. Men vad han skulle göra visste ingenting. Nej. För han pratade väl ingenting om den kommande filmen. Den som och avatarerna skulle vara klara då och då, men man sa ingenting om det. Man visade absolut ingenting heller. De sa väl bara att de jobbar för fullt med det. Det var väl det som kom fram. Ja, inte Gene och Paul jobbar inte med det. Nej, men Pop-House håller ju de som programmerar håller på med det. Ja, det gör de säkert. Så att det var väl ingenting mer spännande där, så att vi dit då, Brusans spelningar. Vänta ska vi se här. Vad spelade han för låtar då? Han körde Creature of the Night, All Night, Who Wants to Be Lonely, Unholy, Thrills in the Night, Domino, Parasite, Sword and Stone, Larger Than Life, Tears Are Falling, King of Hearts. Sen körde han ett medley med Cardium, Paralyze, Tussle of Spit. Sen körde han Forever och sen ett medley med Crazy Nights, Eternal Nights och så avslutar med God Gave Rock and Roll to You. Där kan man snacka om setlist. Ja, precis. Vad var det här nu? Nu vaknade jag, Johan. Där kan man... Varför tycker du att det här är en setlist för? Ja, men det är ju bara bra. Nästa år är det bara Bruce. Inget Kiss. Är det bara för att det är så mycket 80-tal här nu? Ja, men det är ju bara godlåtar. Kan det här vara anledningen till att Kiss inte spelar Parasite för att Bruce spelar den? Nej, det tror jag inte. Du menar att de har gjort upp det här på något vis? Nej. Men Larger Than Life, det är lite udda val där.
Ja, men men han har ju tidigare, han har ju spelat den även tidigare på de här Kiss-cruiserna. Så det är ju liksom en hyllning till sin bror. Så jag tycker det passar väl att han spelar den. Sen de här låtarna är ju fenomenala, men det är ju ingenting nytt. Alltså, han har ju gjort det här några år nu. Ja, det har han väl gjort. Men... får man ju säga, men det är ju alltid bra. Men Sword and Stone är väl du måste säga Sword and Stone. Sword and Stone. Den har han kört förut. Han har kört alla de där låtarna förut. Ja. Och det har alltid varit jättebra. Och det var bra nu också. Men det är klart, hur många gånger kan du göra det innan det blir liksom inte så spännande? mellanmjölk på den här. Vad är det här nu då? Jag trodde du skulle gå igång på det här. Nej, men jag tycker det är bra, men han har ju kört det nu det börjar ju vara ganska många år. Du är lite mätt på det. Ja, första gången man såg det på Kiss Cruise var ju fenomenalt häftigt. Ja. Andra gången fenomenalt häftigt. Men hur många gånger... Jag är ju lite så här att jag vill ju ha in... För ett band ska liksom stå sig så vill man ju ha in lite nytt material. Om det inte är ens absoluta favoritband som Kiss så kan de ju spela. Men om du hade varit där då hade det varit annorlunda. Ja, men jag hade ju varit... det är ju en bra konsert. Ja. Ni får inte missförstå mig. Men han har ju gjort det ganska många gånger nu. Det får man ju väl att säga. Vilken är höjdpunkten på setlistan då? Ja, jag måste kolla här. Vad har han? Nej, men jag tycker att det är kul att han fortsätter att spela Sword and Stone. För att det var ju helt sjukt att Ron Nevison lämnade den bredvid Crazy Nights-skivan och tog in Bang Bang You. Oj. Skitlåtar. Ja, men den kan man inte ta bort. Nu är du ute på hal is. Bang Bang You är ju bland det sämsta de spelar in på hela 80-talet. Ja, den är katastrofal och ni där ute kommer att hålla med mig. Johan vet jag inte vad han tänkt nu. Nej. Men Sword and Stone... Johan, vad är fördelar med Bang Bang You? Får jag bara säga Sword and Stone? Den var ju precis rätt i tiden. Den låter lite som en sån här rocky soundtrack. Lite coola... Alltså den är ju jättebra. Bang! Bang, I shoot you down with my love gun, baby. Och bara att han använder det love gun är nu katastrof. Det är poesi. Han skulle ju ha fått priset för det där. Alltså, det är ju så underbart. Det är poesi. Ja, men det är ju ja, det kanske. Det är bara jag som inte förstår det riktigt. Det är snusk. Alla 80-tal när han är det är som Burn Bitch Burn. Burn Bitch Burn är mycket bättre än vad fan den där skitlåten är. Nej, men nu ska ni inte bli arga på varandra. De hade ju kunnat stoppa in Sword and Stone utan att tagit bort någonting faktiskt. Ja, de kunde ha tagit bort Beef in the Night. Vilken låt är... Ja, det är sant. Vilken låt är bäst här då, enligt Johan på den här setlistan då? Oj. Han hade ju velat att de spelar den där låten från Crazy Nights, men den kom inte med. Ja, nej, men det är lite grann som att välja vilket som är favoritbarnet. Det går ju inte. Ja, men du men måste om du var tvungen. Du har en favorit här. Allt. Han spelade Trills. Det är ju som att säga inget. Johan, det är som att säga inget om du säger allt. Du måste säga något. Ja, okej då. Men... jag får väl säga, Who Wants To Be Lonely är inte så jävla lätt att spela live. Jag tycker ändå att han får lite grann studiokänslan, för den är fasiken inte lätt att få. Jag får väl säga Who Wants To Be Lonely då.
Jag kör på Thrills in the Night. Ja, det är också bra. Den kör jag också. Ja, den är ju häftig för att den ska ju vara så svår. Ja, den är det. Enligt Paul själv då. Han gör ju ett jävla bra jobb, han som sjunger. Det är ett jävligt knepigt gitarr. Ja. Kom på den där och sången. Och samtidigt sjunga också. Den är jätte... Marco hatar den där låten. Jag har väl aldrig sagt att jag hatar. Den är seg, den är långsam. Ja, den är seg. Det är den. Den är seg. Men Marco hade ju haft en etta om han hade spelat Seija på den här listan. Den hade varit Nej, den behöver jag inte höra. Varför var inte den med för? Säg det är därför Bruce har inte spelat på en så men jag dålig tänkte låt. på när Kiss körde elektriska. Ja. Fan, då hade jag ju rippat i ljudet och så hade jag Nej. Det hade du inte. Ja, men det finns mycket roliga grejer på den här som man hade blivit glad att få höra, som Larger than Life. Det hade varit jätteroligt. King of Fart hade inte varit dumt att höra heller. Nej, den har väl inte han kört. Inte det. This was never performed live. It goes like this. We did it on many cruises. Dålig skiva den. Det är Revenge-plattan. Ja, just det. Det var det jag tänkte. Nej, Hot in the Shade. Nej, jag trodde... Eller är det Hot in the Shade? Hot in the Shade där. King of Heart. Ja, det är det, ja. Mm. Roger, vilket den är inte på Revenge-plattan kan jag säga. Ja, det är absolut kan inte vara i närheten av någon Revenge-platta. Marco, klipp här. Nej, här klipper vi inte. Du ska få skämmas. Det blir så här beep. Har ni någonting mer att säga att Bruce överraskar och det som var, eller han håller sin standard? Ja, men jag skulle bara vilja säga att jag tycker det var synd för 2 år sedan ungefär, då pratade han om att han skulle spela in ny musik med sitt band. Och det tycker jag skulle vara ganska intressant att höra med de här, ni vet han som... men har det varit aktuellt egentligen någonsin? Jo, det var det för några år sedan, men han verkar ha lagt det på is. Jag hade gärna hört en skiva Han ska ju skriva bok. Mm. Ja, Mitt liv. Men jag tror att han avslöjar sin bok. Mr. Team Player, det blir nog ganska tråkigt. Men Daniel, om han hade blandat in Union och sådana saker i setlistan, hade det blivit bra då? Nej. Det hade inte funkat. Nej, det funkar inte.
Jo, en hade han väl kunnat ta. Nej. Det är bra låtar. Det är jag mest nöjd med, att det är ingenting från Cannibals of Soul på skivan i varje fall. Men det är ju en story. Ja, jag tycker det finns en del bra grejer där också. Alltså Roger hatar den så mycket. Har Bernt något att säga om Bruce Kulick? Bara att han är en fin och fantastisk människa, och jag tycker man kunde behandla honom bättre på Kiss Electric-konserten. Absolut. Nej, men nu får du sluta hänga upp det på den biten där, Bernt. Ja, men jag kan väl få vara lite ledsen av hans vägnar. Det är väl okej. Men det var väl ingenting farligt med det där överhuvudtaget. Nej, men här gör man en grej. Alltså det är första icke-Kiss-artisten. Ja, men nu gör du en Bernt-journalen här. Du gör en icke-nyhet till en jättenyhet. Det var 6:e gången Bernt-journalen nämndes i det här programmet. Det är så här, totalt... Det har inte hänt någonting. Han tillhör fel generation för att bli sårad för det där till och med. Ja. Men jag tycker han ska bara skaka av sig det där och säga, är det inte lite höna av en fjäder? Inte tycker jag det var så hemskt det här på scen. Sen har folk försökt ta fram videos och allting och visa Paul är jätteelak mot honom. Han var lite glömskare och sen bad han om ursäkt. Men Bernt söker jobb på SVT. Ja, det tycker jag de kan anställa honom. Göra lite Kiss-specialer på SVT Play. Vad tycker du om coverbandet Mr. Speed då? Såg jag aldrig faktiskt. Men de brukar vara bra. Ja... Hade de Dynasty-dräkterna fortfarande? Det ser bra ut, men jag vet inte. Men där har vi ju en nyhet från Bernt-journalen i så fall, och det är ju det mest fantastiska. Vad är det nu då? Den mest fantastiska nyheten är ju fortfarande att Mr. Speeds Paul Stanley ska åka på soloturné som Paul Stanley. Jag tycker det bara är det bästa jag har hört på så länge. Det säger ju allt det där. Ja. Men jag tror att de som har sett Mr. Speed var nöjda i alla fall. Ja, men det tror jag också. Och Mr. Speed har hållit igång i flera decennier. Och det är ju den här killen som spelar Paul Stanley som håller ihop det. Det är han som äger hela konceptet. Han lever ju på det här. Alltså. Det är hans jobb. Ja. Men de är ju ganska lika också faktiskt. Ja, det är därför han åker på soloturné som Paul Stanley. Men har du sett han utan smink och utan peruk? Då är han fan inte lik. Nej, då är han inte lik. Kan han köra lite och in då? Nej, så att det... Är det någon som har sett Black and Blue då? Jag gick in för att jag skulle titta på det. Och jag störde mig redan på första låten. Jag har inte ens tittat på det. Nej, det var bara så här, nej. Är Tommy Teijer med där då och spelar? Ja, han ska spela på slutet. Come on, Pat, don't milk it too hard. You know what we're talking about. Get ready to hold on, you motherfuckers.
orkade inte titta. Men de har väl släppt en platta, vad heter han? De ska släppa en platta som var svin. Sångaren där. Ja, och Bernt kommer säkert ha med den i journalen för att den är så jävla dyr. Men det var väl ingen som brydde sig om Black and Blue här borta i Sverige? Jo, jag hade skivan. Jag var tvungen att köpa de 2 första för att Gene var ju inblandad i det. Jaha, okej. Ja. Men de var inte bra. Finns det 2 stycken Black and Blue band eller finns det bara ett? Vem döper bandet till Black and Blue, Bernt? Kanske finns någon som heter Blue and Black? Ja, men inga så här idiotiska nyheter nu, Bernt. Nu var han tvungen att gå hem. Nu var han ledsen här igen. Men sen vet inte, Sebastian skulle ju spela där också. Men han spelade innan Kiss på den elektriska showen. Men det har inte läckt ut någonting från det. Nej, han brukar vara bra. Men han blandade i Skid Row, han körde Chuck med också. Ace Frehley, lead guitar, shock me! Det ska jag leta reda på. För Sebastian Bach, han håller fortfarande. Han sjunger jättebra fortfarande. Och så är han ju en bra frontman. Tycker du verkligen att hans röst håller än idag? Ja, jag tycker han håller. Och Quiet Riot såg jag lite, men det är ett band som jag... Är det någon kvar i Quiet Riot? Ja, det är basisten. Ja, basist. Ruby heter han. Han är ju jätteduktig basist, men det... Nej, men det dog väl egentligen när sångaren dog för 2002. Och bandet har ju bara en låt, Metal Health. Ja, men Come On Feel the Noise, det var covers. Ja, men det är inte deras låt för fan. Nej, men det var ju hits. Och sen har de, vad heter deras andra stora hit? Slick Black Cadillac. Oj. Ja, det rimmar ju. Ja. Vad är det för jävla titel? Slick Black Då är det fan bättre med Bang Bang You. Det är tydligt budskap vad det handlar om. Ja, det är en poäng, Johan. Du har en mycket bra poäng där. Det är mycket tydligare än Slick Black Cadillac. Jag tittar lite på Sebastian Bach här. Ja. Det är på samma Kiss-scen, alltså där de spelar elektriskt. Okay. Så att, ser man loggan bakom? Nej, det är filmat från sidan lite grann. Okay. Men det är bara några låtar man ser. Jag hittade inte Chuck med, men jag såg någon hade lagt upp setlistorna i varje fall. Att han spelar Chuck med. Men det som är roligt att de har värvat Sebastian Bach, det är att han är en av de största jag har det här. Han spelar What Do I Got To Lose, Slave To Grind, Here I Am, Big Guns, Sweet Little Sister, 18 and Life, Can't Stand the Heartache. Det är från första plattan. Freedom, Chuck Me, Piece of Me, den är bra. Future of Youth, Monkey Business, I Don't Know. En hyllning till Ozzy. I Remember You, Youth Gone Wild. Den är ju riktigt bra. Oj. Det är fint. Det hade jag gärna sett. Det är en bra setlist. Ja. Men visst fasiken var Skid Row förband åt Mötley Crüe på Dr. Feelgood 89 på Hovet. Jag var ju såg dem på Dr. Feelgood-turnén. Jaha, du kanske har sett dem där då? Ja. Men var inte Skid Row öppningsband för Kiss på någon turné också? Jag har sett Skid Row det var ju så här att Sebastian Bach ville att de skulle öppna för Kiss 1996. Ja. Tiger Stadium och hela den här biten. Men det ville inte de andra. De tyckte de var dåligt. Och det var där egentligen det krackelerade och de gick olika vägar. För Sebastian Bach han sa, vad fan, vi måste öppna för Kiss.
Så blev de ovänner kring det. Och var där bandet bröts upp på grund av Kiss. Sen har de senare varit förband till Kiss. Långt senare, men det var ju inte riktigt Skid Row. Det var ju en annan sångare. Ja. Men de hade ju Erik Grönvall här. Precis. Ja, då var de på väg upp igen, men sen blev han ju halvsjuk igen och så. Ja, nej, han var inte halvsjuk. Det var väl mer att det tog för mycket. Nej, men alltså han pallade inte Nej. på grund av sin för att han skulle ju åka på behandling lite då och då. Ja, och sen fick de ju barn i samma veva också och sånt här. Och familj. Men nu har de ju en kvinnlig sångare, Skid Row. Nej, men det är väl ingen officiell sångare alls tror jag. Men hon men det är en kvinna som sjunger där. Jag vet inte vad heter hon de hade ju den här Lizzie Hale från... Precis. Som sjöng några gig, men hon var mest gästsångare. Jaha. Så de har ingen nu. Nej. Och det är ju därför alla spekulerar om att de skulle ta Sebastian Bach tillbaka, men det verkar inte gå. Nej, de går inte med på det. Det är Sebastian som vill och de andra säger nej. Nej. Men det var ju lite andra band som spelar också så här som man inte har hört talas om typ liksom. Vilka menar du då? Menar du rätt? Ja, det var ju Martini och sångaren Steven Percy. Ja, Steven Percy, så heter jag har han. sett lite videosekvenser från dem. Alltså det är typ inga som tittar på konserterna. För jag har sett en som filmar publiken och så, och det är väldigt tomt där i de bänkraderna. Ja, även 5 meter bakåt också. Och samtidigt så kan jag tycka att Rat är väl bra. Din kamera är jättekonstig nu, Daniel. Men Rat är väl jättebra om man säger så på ett sätt, men ser väldigt trötta ut när de spelar. Och de är ju tillsammans så att det är han gitarristen, vad heter han, Martin eller vad han heter. Han som berömde när jag gjorde t-shirten till dem en gång till och med till Rat. Så berömde han mig. Och jag tyckte det var det sämsta jävla jobb jag har gjort. Men okej, det är väl bara att hålla med då. Men det var det här att det känns segt och trött hela konserten tyckte jag. Det känns inte, och det är alla som Quiet Riot. Det känns inte bra. Sebastian kan inte svara på det som inte jag har sett det. Marie och Johan har nog upplevt de där konserterna. Och där får vi väl höra om det var tryck på de där spelen. Men det känns lite tomt att många har valt att göra någonting annat istället. Ja. För jag reflekterar på att det var väldigt lite folk liksom. Ja, man tar hellre en selfie med bandmedlemmen än står ut med bandet. Hela konserten. Och sånt här. Var det någonting mer vi skulle prata om de andra banden, eller var det alla band som var med där egentligen? Ja, det var väl några till så här, Kiss Nation var ju också några coverband tror jag, så här, men det är inga som vi känner till liksom. Nej. Vad tyckte ni? Är det här någonting de ska fortsätta med? Är det lovande eller? Ja, med tanke på den känslan jag fick på elektriska showen, shit jag saknar det här, så vill de köra igen, varsågod. Kommer du åka dit då nästa gång? Nej. Varför inte det då? Vad är det som krävs för att du ska åka? En spelning i Stockholm. Nej, men nu är det där borta. Ja, men jag flyger ju inte. Varför inte det? Jag gillar inte att flyga. Ja, du gillar inte att flyga. Du kan ju ta båten annars då. Också. Ja, då får jag hålla på i 3 veckor för fan. Ja, men då har du en lång semester i så fall. Men vänta, det här går att lösa. Queen Elizabeth-båten, den tar 8 dagar ifrån England till New York. Ja, men ska jag komma till England då? Du tar tåg. Ja. Och sen när du har kommit till New York så tar du tåget därifrån till Los Angeles och sen tar du bussen från Los Angeles till Las Vegas. Det blir jättebra. Ja. Jag kan hjälpa dig med det där sen. Nej, betalar du resan också? Nej, men jag hjälper till med själva resekonfigurationen. Det kan jag göra. Men skulle ni andra ta steget och åka dit? Har den här festen det som ni behöver? Nej, men jag tror att mer att de skulle kört på det här konceptet som det var initialt. Att de tänkte på det här Kiss Army Storms Vegas. Och sen kan de kört Kiss Army Storms Stockholm. Att de kunde sprida det här på ett annat sätt. Kanske konceptet runt och liksom köra en liten turné som kanske inte hölls till USA. Utan nästa gång kanske man gör det i Europa. Det var väl aktuellt för några år sedan att de skulle köra från Italien, ja. Ja, de pratade om det. Man pratade om det.
Att man skulle ha Kiss-cruise i Medelhavet och sånt här. Ja. Men det är inte aktuellt för Daniel heller. Bernt, är det aktuellt för dig? Om det blir någonting roligt nästa år på Kiss? Vad tror du, Marco? Vad tror du? Jaha, du ska inte åka dit. Okej. Johan? Nej, jag lägger nog pengarna på att köpa bootlegsinspelningar istället. Och vad tycker jag själv då? Jag skulle säga... Du måste köpa fler boxar, Marco. Men det är den där jävla boxen igen. Det är enda avsnittet där Bernt har blivit reprismannen här. Men jag skulle nog säga så här, Jaha, du är lite sugen. Du kommer åka. Nej, om det är som det är nu så är det ingenting som tilltalar mig för det är rätt så mycket pengar. Ja, lite för mycket det kommer pengar. man inte, för att sämsta biljetten går på 16 och då hamnar du på balkongen som man såg fan ingenting på. Och jag vet hur jag skulle reagera på det. Jag skulle bli pissed off på det. Och sen skulle jag ha en dålig stämning och behöva supa lite. Satt inte du i Tokyo långt upp någon gång? Nej, då var jag på Golden Circle som var enorm. Var det så det var? Den var så jävla stor så Kiss vart ju små som fan där borta. Så här. I Golden Circle. Ja, och jag sa till Morgan så här, vilken jävla blåsning det här är. Men samtidigt var där Clifford och Kattis satt. Jag vet inte vad de såg därifrån egentligen. Så jag vet. Det var, om jag säger det var ju Tokyo Doom. Ja, den är väl gigantisk. Och det är en baseballarena. Man ska inte ha konserter på baseballarena. Nej, jättebu. Så att, annars var spelningen... Den var lite lam på ett sätt faktiskt. Det får jag säga. Som tur så var det ju Tokyo, så det var en vecka med full med upplevelser ändå som vägde upp alltihop ändå. Men spelningen i sig själv, då var vägen till spelningen, träffa alla dessa galna japanare, stå i kö för mörsen i en timme ungefär för att förhandla. Och jag köpte en sån här jävla currypåse. Andreas sa för oss, vi inte öppna den där så den inte kryper iväg en vacker dag därifrån. Så att man vet att man vet ju inte vad det är i. Men vissa, vi nämner inga namn, men de gick lite bananas på att köpa grejer där. Inga namn. Nej, men det är ju slanten som förstör det fullständigt. Jag menar, alltså, det är ju en konsert i Globen eller på Stockholms stadion eller så är ju värd mer för mig än vad hela det här konceptet är egentligen. Och då betalar man så många tusen när man var och tittar på dem. Och det här är ju inte på samma nivå. Men har ni rest till en sån här resa och till exempel åkt till New York för att uppleva Kiss eller något sånt här, någon annan stad? Nej. Då kan jag säga att ni har missat någonting där. För att det är ju det här att själva, som när jag var i New York 2019, då var jag i New York först och såg det som skulle vara deras sista spelning, fast vi kom ju på det att det här kommer inte vara deras sista spelning. Det kan det inte vara, för det var ingenting speciellt. Men det var otroligt att se en spelning på Madison Square Garden där alla säger att amerikansk publik är så jävla tråkig, helvete heller. Jag vet inte om det var att de var höga allihopa, för det var ett sånt jävla liv. Till och med han som var lite överdimensionerad och satt bredvid oss till och med skakade, så det kanske inte var så svårt att få igång skaket heller, sen kanske svårt att stoppa det, men det var en otrolig konsert och hela den här upplevelsen, uppbyggnaden när vi gick och tittade på fornstora dagar på de här gatorna och minnena. Sen att vi var guidade utav hagelbössator, en helt annan sak. Det var det. Vad hette de? Hagelbössator, det var smekordet till Clifford, som han sa att vi ska gå dit, och så var vi där, och sen dagen efter då går vi 50 meter bort och tittar på, vad fan, vi var ju här igår. Ja, det var vi, men det kommer inte jag ihåg och sånt här. Så då var det Johnny som döpte honom till Hagelbössator. Okay. Kan jag få formulera om mig på frågan som du ställde förut? Ja, och så här. Det är lite förutsättningar. Nummer 1. Om det handlar om stålars och jag råkar ha obegränsade stålars, så skulle New York engagera mig oerhört mycket. Jag sitter och lyssnar på vad du berättar och bara tänker, jag har ju för fan varit där 90 och 96.
Och jag var ju motvilligt så gick vi runt och tittade på alla ställena. Olle Linderholm, fantastiskt tålamod. Ungefär samma tålamod som du har, Marco, fast han blir lite förbannad. Hej Marco. Så att börja där en vecka och sen se till att man hamnar på något konstigt sätt i alltså jag kan inte ens uttala orten. Vad heter det? Las Vegas? Heter det? Las Vegas. Ja. Viva Las Vegas. Ja, CC Top. Bra, då tar jag på Elvis den. gjorde det. Elvis. Ja, det är båda. Bra gjort. Ja. Nej, men, och ifall någon bara skulle placera mig där på det här hotellet och sagt, nu går du inte någonstans här på 3 dagar. Då skulle jag vara snäll och stanna kvar. Jag skulle dokumentera, visa för andra, ja, det här är vad som finns, det här är vad som händer. Men om vi tittar i den egna plånboken så som situationen ser ut, så det är ju inte ens realistiskt. Nej, men skulle du ha råd så skulle du ju älska det där. Du skulle ju få hybris där borta. Ja, precis. Du skulle ju sväva på moln med mikrofonen där. Och alla frågar, vem är du? Jag är den stora mannen bakom Bernt-journalen och Let Me Know-podden. Det var det 10:e gången det där kom Så upp. är det, Bernt. Du skulle få en sån jävla boost utav det och så säga, jag kommer vara där alltid. Jag skulle alltså behöva, vad du säger är att ge Bernt Månsson en sponsor så att han får leva ut och bli den hybris. När han får smaka på det goda vinet så är han där. Ja, men jag tycker det är lite intressant att folk från Sverige åker på det här. Men jag tror att de har roligt. Jag tror att de tycker att det är värt pengarna. Men ska man kolla på det riktigt nyktert så är det ju undermåliga konserter. Det är ju sämre än de någonsin har varit om man ska vara riktigt ärlig. Men du blir ju som så, hela konceptet, du kommer in i det. Så jag tror att det är värt pengar ändå om du tar det dit. Det blir roligt. Och då ser du inte det här bristerna. Nej, du ser och inte du det träffar dåliga. folk. Så de som får det är säkert jättenöjda. Ja, du träffar ju folk och du har samtal. Det är på en helt annan nivå på det där hela. Så att det här oväntade mötena som du har där som blir väldigt roliga. Det som när jag var på det här Kiss Convention. Kommer det 2019. sådana? Ja, 2019. Nej, 2018. 18. Året in. 18. Ja. Var det New Orleans det eller? Nej, Indianapolis. Då. Indianapolis, ja, precis. Och skulle det komma convention, jag skulle inte vara den som säger, jag skulle gärna åka på New York Convention och uppleva, för det är så otroligt roliga möten och du träffar så mycket konstiga personer som ska sälja något kissminne eller något sånt där och man kan ha samtal och det var där jag träffade Julian första gången till och med. Ja, just det. Men du vet, för oss som bor på Vischan långt upp i norr så är det ju nästan ett sånt äventyr att åka till Göteborg eller Stockholm. Ja, det är väl ett äventyr. Men har man råd och kan unna sig det så tycker jag att det är värt att unna sig det. Ja. Och problemet är att när du har gjort det där en gång, då har du öppnat en dörr som kan vara svår att stänga. Men Marco, det betyder att du är öppen för att åka alltså? Ja, det beror på vad som presenteras. Okej. För jag var på G på en Kiss Cruise där, men då kom den här jävla coviden och förstörde alltihop. Ja, men då kunde du fått åka jättebilligt. Men varför åkte du inte på den här då? Därför att det här vart jag lack på grund av den här jag skulle säga könsdiskriminering, men det var ju inte det. Den här jävla indelningen. Och sen att det ingår ingen mat eller någonting. På cruisen var biljetten samma pris och det enda som skilde på allihopa det var vad du hade för hytt. Annars fick alla samma sak. Ja. Så det tyckte jag var rättvist på det sättet. Exkluderad på något sätt. Nej, här blir det för mycket. Och sen att de vart på cruisen, att de håller på med sina gitarrsigneringar, bassigneringar, säljer tavlor. Det får man ta. Men risken är väl att det blir likadant nästa år? Ja, vi får väl se vad som händer. Så att är det samma koncept igen och man inte förbättrar den på något sätt, ja då är inte jag där. Nej. Om man inte blir inbjuden då på något sätt, det vet man ju inte heller. Men du, vi har inte snackat så mycket om din Ace-bok, Marco. Hur går det? Har ni kommit igång igen? Det har ju ingenting med det här att göra. Nej, men jag bara kom på det nu, är det inbjuden. Det kan ju vara en anledning till att du blir inbjuden. Jag är bara nyfiken. Du pratar ju med Julian imorgon, då kan vi fråga. Men om jag frågar dig först så frågar jag han imorgon. Jaha, då kan jag ju jämföra. Vi jobbar.
När är planerna på att den ska släppas? Nej, Julian vill ju inte gå ut med det, men våren 2026 är tanken. Maj 2026 enligt välunderrättade exklusiva källor till Berntjournalerna. Ja, det är den andra Ken Sharp som nu kom det där för 11:e gången. Ken Sharp har ju väldigt mycket kontakt med Bernt då. Att han litar på Bernt, men det måste jag säga, du kan inte lita på honom. Nej. Han har ett nyhetsmagasin och han läcker som ett såll. Ja. Det där var lite styggt sagt, måste jag säga. Ja. Men jag sa inte var du läckte, det sa jag. Nej, men det är ju exklusivt också. Ja, eller hur, Daniel? Ja, det är fina grejer. Nej, så att det är tanken, och för mig är det inga problem att jobba under deadline. Det brukar aldrig vara. Så att jag tror och värre, och så vart bollen precis att nu är det Julian som så suttit stoppat upp alltihopa. Mm-hmm. Du kan fråga med honom så här, Marco var lite irriterad för att du har stoppat upp produktion. Kan jag säga det? Jag skojar med honom imorgon. Ja, jag gör det. Undrar vad han säger då. Det är tomt i Dropbox, va? Jo, men det är det, när man kommer igång så går det så... Jo, det rullar på liksom. Då fortsätter det bara så här. Och då blir det bara så här... Fan, tvärstopp. Och så måste jag få upp inspirationen igen. Och då får jag klippa en podd, och då har jag inga poddar att klippa heller. Men det kan vi ordna. Fixa. Ja, det säger du nu, och sen är det svårt att få dig till mikrofonen. Ja, men det är en annan sak. Är det någonting mer vi behöver säga, eller ska vi stänga butiken? Nej, men vi kan väl säga att vi ser fram emot rapporterna från de svenska fansen som var där, och ni ska göra ett avsnitt med. Det blir kul att höra deras upplevelse. Och sen, spännande. Och sen får du höra den extremt positiva rapporten på Destroy Alive säkert utav Magnus. Som kommer säga bara de positiva, allting var bra. Misstänker att det blir så med Magnus. Men allting var kanske bra. Ja, Magnus ser det säkert så. Men det är det som är lite roligt, att det kommer ju bli så att det exploderar väl i morgon på ert avsnitt, och så lär det väl bli många amerikanska... Free Size of the Coin behövde 2 veckors ledighet innan de skulle prata om det där. Oj. Ja, men jag tror alla har bokat in gäster som har varit där på alla poddar, så att det blir kul att se. För han, vad heter Mike Brandwall, han gick ju loss på en konsert, såg jag där. Jaså? Ja, han stod och sjöng till och med, och de andra började filma och stod och skratta bakom. Det var som du på All American Man där i Trollhättan ungefär. Ja, då gick jag har varit lite knäpp. Ja, men det var ju på Bruce konsert på Crazy Nights gick han loss. Ja, just det. Från balkongen. Från balkongen gick han loss där. Men är det bra så ska man gå loss. Ja, det var som i Trollhättan. Det var ju skitbra konsert. Släpp lös. Vi sjöng och hade oss jättetrevligt där. Hoppas det blir fler Trollhättan och att tågen funkar nästa gång. Ja, tack. Ja, men vi har ju ett event om 2 veckor. Ja, då har vi det äldre. Johan kommer till Stockholm. Ja. Har du kollat att tågen funkar? Ja, än så länge. Jag ser dem, de passerar jobbet. Ja, men vad bra. Då behöver vi inte vara oroliga. Jävlar om det blir någonting. Så att vi ska ju ha föredrag först om Elderskivan exklusivt för det. Och sen blir det... Exklusiv konsert med Robert Maid och hans vänner. Ja, med Robert Maid, ja. Som vi kommer spela in en podd med, som släpps precis tanken om allting går i lås dagen innan själva spelningen. Vad de har tänkt att överraska oss med där igen. Och det som är går det att göra den där jävla skivan rättvisa egentligen? För den är ju rätt så dålig. Ja, nej. Är det Björn Strid som kommer sjunga, va? Ja, absolut. Han är bra. Då kommer det lyfta. Är han bättre än Paul? Just nu? Ja. Just nu säger jag. Ja, men han har en bra pipa liksom. Ja, det har han. Han är en jävla bra pipa. Ja, fast det här blir ju exklusivt för Let Me Know-podden att man får reda på det här innan det äger rum. Alla andra kommer ju få sitta där i salongen och vänta tills det är dags. Medans Let Me Knows tittare och lyssnare kommer ju få veta allting i förväg. Inte det spännande, så vet jag inte vad som är spännande. Det är det mest häftiga som händer nu i höst.
Vad är det som har hänt med det? Du låter som ett jävla nyhetsankare hela tiden. Som Uppdrag granskning. Du ska få reda på det. Det är exklusivt. Vad har hänt med dig, Ben? Ja, men när han var borta så hade han kokain på tandborsten. Ja, jag vet inte vad det handlar om. Någonting har hänt med dig. Är det den där jävla hybrisen som har vaknat till liv igen alltså? Jag vet inte, jag tror att det handlar om helt andra saker. Men det kan jag ska bara säga så här i alla fall, att jag är chockad. Jag är chockad att 378 stycken personer hittills har orkat titta på årskrönikan 75 del 2. Är du chockad? Ja, för det var ett helvete att klippa den där jävla podden. Vad var problemet då? Det ska ju flyga datum hit och dit och sen när du sitter och lyssnar på det, du hör ju bara 25 maj händer det, 26 maj händer det Vi gillar ju sånt. Men tänk så här. Tänk så här, Marco. Det var svettigt som fan. Ja, men tänk nu på det här viset. Tänk nu på det här viset. Du fick lida ett varv till och så är du tvungen liksom gå tillbaka och försöka hitta de här rätta klippen och sånt där. Så att, vet du vad, Marco? Jag tycker synd om dig på riktigt. Men det som är så bra är ju att den podden blir ju bra och är bra. Och så ska vi läcka lite information, för det här är ju veckan innan julen börjar. Nu ska vi sätta lite press på Bernt. Ja. Bernt, det kom inte med i det här förra programmet, men Bernt har sagt att han vill göra en julkalender. En så det blir varje dag alltså. En varje dag. Det blir så här, max 50 sekunder så ska han dra så blir en shortis julkalender. Ja, det är bra. Bra idé. Så hur har du börjat med produktionen, eller är det imorgon det börjar? Ja, alltså, så här är det. Jag har ju provat att dra saker ur röven redan på en gång och det funkar bra, kan jag säga. Varför måste du ta ut dem därifrån? Ja, vad ska jag ha dem då? Jag har ju bara 2 händer och så kameran. Herregud, vilka jävla... du måste börja med det där, Bernt. Rövhålen tillbaka. Vi slutar som vi börjar. Ja, men vad ska vi ge det, säga att det är ett roligt event det här i alla fall, Las Vegas. Det är ett roligt event, det händer någonting. Vi fick lite godis, vi fick lite bär. Och så, men i överlag så var det ju positivt i alla fall. Inte för Johan. Inte Johan gäller inte. Nej. Han vill gärna gå tillbaka till sina om de hade haft en bootleg-sektion då? Nej, men det har vi så mycket i Sverige. Så. Jaha, okej. Kisstorm Stockholm. Om vi säger så här då. Nästa. En helt osläppt konsert från 73 som bara säljs där. Men då har jag kontakter så det är lugnt. Nej, Diplomat 10 augusti 73. Nej. Den kommer ut. Jaha, den kommer ut. Ja. Och inget går ju att hålla hemligt. Nej, det går ju inte. Det går inte. Ja, men då ska vi stänga butiken då. Ja. Så vi kan öppna den snart igen. Så att vi är nöjda med Las Vegas och väntar på nästa då. Och vad vi förstår på Paul så vill Paul ut på vågorna igen där då. Ja. Så vi får väl se om han får rätt eller inte. Vi får se. Men då tackar vi alla då och keep on kissing som Bernt brukar säga alltid. Var det inte han som sa det? Keep on kissing! Ingen annan förstod vad du menar. Vi säger hej då. Ja, hej. Hej då.